Hej. Hallo. God kveld og velkommen. Det er godt å slutte så nekker på i kveld. Autismefellei og ADD-fellei blir øyelig glad for å kunne sette fokus på et ørke som vi alltid vil være ordentlig viktig. Etter vi er boilister i så lenge og forskjell som akkurat limer løy under. Ja. Ja. Jeg sier hjertelig velkommen til alle de som sitter hjemme og kanskje ikke etter sånne tiltak noen via streaming. Det er så at det er viktig at man kommer ut kring landet, det er ikke alt som får være her. Og dette er så eisende lagt ut av hjemmesøgner 18 år. Og skreien er han at nå blir vi bare velkommen. Og så for Kristianna Justnesdøtter Heinesen, som faktisk er nødt forskvinne i autismefellene. Hjertelig klokke til. Hon får ha en liten framløve, og så kommer Tåren Åsa, som er PhD-lesende, at hos om oss halværlige avlæringer og fyrirbygging og oppskott til løsning. Og så får jeg, som er forskvinne i ADD-fellan, Eid Bjørgdam, at ha en liten framløve. Og så kommer Anna Kristina Niklasen, som er funksjonsleier i Badna og ungdomspsykiatriene. Og hun kommer at holde om hvordan vi kunne trygge bøtten for kjøtt og gå i hjelp. Og så blir det stekker klokken 19.30, cirka, 19.30, klokken 8 cirka. Og så blir det politisk tjekk 18, og det er Paula Pettersson som står tog. Og vi får være rettelig streng ved klokkene, så tog har vi en timere som er et utrolig godt anpå. Eisene til politikere. Så du blir bare. Gjør så vel. Tumt å takke til en ting. Klarar bättre att koncentrera mig hvis jag sitter. All right. Ja. Ja, är formavor i autismefällan och autismefällan är ett AHA-fälla. Vi under scheman har nämnt. Og vi nevnte er begge autister og neurotypisk. Det er vi dårlig glad for.
Vi har släckare 400 limer. Och akkurat fortsatt grundarliga limagjalte, gaver, och så har vi också en upphatt av fortjallåne, som partvis bunten och ADHD och autismerådgivningarna. Vi har virksomme, vi har nekkvirksomme i året av imenskonslæ til bøten og til vaksen og til avhørende og til ung. Men vi vil øle gjerne ha for møyre. Okkar avmørstinger jo at vi og kjølbøyen, og så det også fortjenge. Hvis vi så ferdig over til diagnostisering. Ur statistikken av Tauron, jeg også leser jeg at medelalderen for jenter som vil utgrønne er 12,6 år, medan dronjer er 0,5 år gamle. Og i akkurat grann London, og øysene til Bresk-London, her medelalderen 5 år. Det vil si at man kan si at jentene misser et eller annet, å diagnostisere i alle som bandet om. Det er veldig trist at det er så snart. Og at hvis vi så tar en mynd som kanskje viser sin til, færre viner, en statistikker i halvdelen i England, eller Bretland også, om man har minst en gående vin, bøten, vanlige bøten, her har det cirka 93 av dem som har minst en gående vin. Hvis bøten vi seiler og tørve, minst 41%, og bøten i autisme, her det 40 som har en gående vin. Det sier det syndrom, hvis man husker om bandet, om kjødøm, og at det kan være en strev just. Så ferdig vi det til det som fyller en ikke akkom, det er systemstress. Man har en om nå, hvis man leser i noen, at om det er den nødvendige folkesjukan, og akkurat bøyliste ut i Landskjøkrosen, vi tar en fellags bøyliste for bød, 222 trus, og om det 16 måneder bøytøy. Men til voksne, her har vi en omgang bøyliste. Her en bøyliste for at det, og han øyla lenger til voksne, men akkurat ikke til oppdrive. Vi tar flere for rønt og funnet av det. Senest, vi fikk gå av vite, det var 4 vikene, da fikk jeg vite at jeg vet pjøyt i ambulant og psykiatriene. Her det halvt trus av bøyre, og det en mann bøytøy. Det passer ikke. Det minst 8 år. Så vi øyelig avvitende om akkurat støv. Vi kan ordentlig godt også at vi tar bedre og blir tidlig mer seriøst. Og øyne det vi har tatt en klinikk, og det vi så glad om, men vi kan også godt også om at det vil ofte bedre. Ja, og det er systemstress. Det at ikke slippe på listan, ikke slippe at strujast for å komme her til at bli utgrønnet vår. Jeg ble fengt av kanskje at skifte stål, og man ikke ble fengt av ta, og så blir neste stål, og ikke ble fengt av ta. Det er et øyelig stress av familiene, bare til å komme av familiene. Og så det at foreldre ikke føler at det ikke vil tidlig for fullt, at det grøy fra at det har bøtten fettlet sammen til at det kommer hjem. Og så det til å være kastebløkker i midten en rikvals av instansen. Og så vi da en ordentlig kjent om faktisk nå at en gav tilgången som nekva var større glede av, for akkurat parst skjert. Der ordentlige fundene og skårene bort her i alle instanser rundt om battene, hvert år savnet oss sammen og løtte en plan, hvordan takker vi dere av som battene og dette kom, og det er. Så det som en ettergång til her for akkurat parst. Ja, og man så vaksen, tar man vel utgrønnet for. Så vil og hever rymlig intelligens, så vil man vende i jorden. Og henvårster til privata sektoren. Her er ikke som lofter her. At det tilfellet er så heldig til en klinikk. De kan lofta søgnen, akkurat vaksne. De må være til bare vanlige psykolog og røyne seg fram. Og ja, og så det der vi at øyne som har autisme, har vøysene at jeg det. Først man står i bøylista til autisme, så kommet fra meg, og er diagnostiseret over. Og tar så lakne, og andre så ikke at du allerede har ADD øyne. Så det like som at du måste atter bøyrkøyne. Og her bøylisten cirka 3 år rett. Så det stress av å boja.
Ja, och vi vet att röntgenetiskt att vi vet att röntgenetiskt att folk med autism är det större våa för att få av sociala sjuker. Och i fyraste värld kan över 4 och östne omfattande kanningar i Danmark vi över 800 000 folkon från 2004 till 2005 här man fyllt dem då i 3-2 år och så rätt så är man att folk med autism har nek flera fysiska sjuker som östne förvärras av att det inte vara lofta och det vill ha mer bölka samma vid dem som har diabetes det är ordentligt trist. Och att inte sitt egna liv. Att inte mäkna sitt egna liv och leva virkligt liv. Men tar man så för skola, högre skola. 2 minutter rätt. Björk, jag må ända. Och så ett som vill bestämma. Vi gör det 8 under det här kvällen. Så det tar man för skola. Och hur brukar jag hjälp och eller man inte klarar arbetssyna då man inte orkar och så som stål det är öliga tors först att komma fram till att få rätt och hjälperna. Och så tar man så ska till arbets över loft av arbetsmarknaden. Onkel kan jag visa till att det som hjälper allra bäst både eller onkel vi autism och vuxna det är att komma känna sig själva och att känna sina erbjudanden och känna sina styrkor för att klara sig i arbetsmarknaden. Det renner sig oj och missa arbete och hoppa från arbete till arbete och ge upp. Och till som det har vi det kört i överskott till så var det tydliga starv kanske och så för du pension som ingen ordentligt bara sätta så ju säger och ja så bara lägga hetta vi sätta rätt ut från arbete som är nog så rejande ja i Danmark är 28-30% av vuxna med autism i arbete. Och alla är annars 22% av kvinnor med autism är i arbete. Och i den danska befolkningen ser man att det är omlag 45% som arbetar. Och autism är mittlen tar mest under på brekbalkarna arbetsmarknaden. Det här vill jag vid ordentligt gärna. Det är så att vi potential och vi vill så gärna bröda det. Så det kan få ett virkligt och gott liv. Så tack för det minst lakom. För att de sätter krossen. Tusen takk for det. Og så det vi får si velkommen til Toren Åsa, som nomslektere og PhD-lesende, og i gang til å legge sørst i hånda sine PhD-gransking. Og da just vi en grein ut i en kan slukke forklare det, at fornemt artikkel. Ja. Granskningen utgiven i en europeisk tojarite, BMC Pediatrics, tojarit som under Springer Nature som et virksomhet og godkjent europeisk tojarit så akkurat tøler kommer ut i Europa. Ja. Øyla flott, vi øyla stolt av det, og det utrolig av tydninga mye vid eisne førska granskning, at vi sa det det som vi det som feler røyna at hoa fram, til at det det som vi alvorlig har manglet, det haktøl. Så vi gleder oss å høre. Kjør så vel, Torun. Ja, takk for det. Og god kveld, og takk for at jeg kunne være vi. Bara helt stort heter första kanningen av Trimo i PhD-verskatlan om bød og ung i Førjon vi neurologisk sjukon og brekon som født fra 4 til 22. Og granskningen samstånd mellom Fråskavarset Førja, sjukhusverste i Førjon og allmannaverste. Og rithøven der her nere. Og som Magne Moore, Jon Ritt Halling, Lovise Hulborg Lundstrøm, som begge vattenpsykiatere og granskere, Anna-Sofia Veie, Mernstrøm og Maria Skålen Pedersen. Ødel okkara folk. Stort. For vi lykker helt stort å si hva at de hadde autisme sambart i sitt tutje, diagnosesystem nå. Tutleikene av ADHD og autisme i Førjon og i London
Medelalder for utgreining, kanning i Førjon og i London, og fylkesjuker og strongt der tenkte salarsjuker som har samband med huan medelalder for stafesting hjelp. Og vågen og bedre fremtid, det kanskje det viktigste. Men ADHD det mest attention deficit hyperactivity disorders og en neuroutvikling av støva og mest fravikende eller imiskalige menning av heilanon og nervalagsskipan. Og eiken trobeleggere vi oppmerksomheten, ivervirkende, peie i høttene og i atbornen og bralund. Autisme spektrum disorder eisende en neuroutvikling av støva og mest fravikende eller imislige menning av heilanon og nervalagsskipan, som eiken av fravikon og sosiale samspillet eller samskifte og samvære og avmarskende og endertakende atfermønster, særlig avhåndmål og sansene vikvammer. Til dømmes sjån og horn kunne være øya vikvam. Autisme og ADHD varser vi baddomnen og hever avvarskan av daglige virkesførleikar, læring og sosial samspill. Til kognitiv atførlige eitkjennene kunne være ekle imisk, mittlen, einstaklingar, og hese kunne eisen brøytast i vitui. Bøtten og unge ADHD og autisme vanda for å få skoletrobleikar, sosiale avbjørngar, helsetrobleikar og mer utsett for åhappen og deia for tui og mån til åndebøtt. Det gledelige at det økt vitan innan ADHD og autisme, begge salerlig, sosial og biomedisinska hjelp. Og til særlig økningen hendt seneste 30 årene, begge mån til stedfesting, utgreining, og at hjelpa teimen er rakt og hava tørva hjelp. Og vi røkt og hjelpene kan en stola her som bøttene til et godt og virkelig liv. Og at det økt seneste årene mer grunta av økt oppmerksomme og faglige vitan. Og vitan mellom folk. Bedre screeningar anbo og hakre hjertan til helsetjenester enn en økning og i genetikke og omkvarvesfaktoren hos i gransking. Hvordan er bøtt lottok i kanning? Jo, det var 494 bøtten og ung som låg og krøvende for autisme og et ADHD i Førjon som var født fra 2004 til 2022. Og det så vi og i hese gransking. 242 bøtten hadde autisme, og her var iverva av drøngen 140 drønger mot 102 jenter. 244 bøtten hadde ADHD, 150 drønger og 94 jenter. Og 46 bøtten hadde begge autisme og ADHD. Hva var så twittleiken av ADHD og autisme til bøtten og ungen i Førjon? Twittleiken av autisme til bøtten og ungen i Førjon 5-18 år var 2,6%. Twittleiken mittel drønger var 3,4% og twittleiken mittel jenter var 2%. Twittleiken av ADHD til bøtten og ungen i Førjon 6-18 år til den yngste var 6 år, som var i seg badna gårdstund, og twittleiken 2,90% av øtlom badna folketalen i Førjon. Twittleiken mittel drønger 3,8% og twittleiken mittel jenter 2%. Og hvis vi tager og samarbeid twittleiken til åkken i Førjon i mån til twittleiken i London, Europa og USA, så ligger twittleiken i mån til autisme av 2,4 til 3,5%, og her ligger vi litt av 2,6%, så vi litt midt i midten, eller ganske sin til nederlige mån til Ånderland. Men twittleiken av ADHD i London, Europa og USA ligger oppe av 5,6 til 8% av badnafolkatall. Og her litt vi av 2,0, som mer enn heltene minne enn til London som vi samarbeid og vi. Og hvor så? Men hvis vi ikke har aldersbølgen, 6-18 år, ja, så twittleiken 2,0% samla. Men hit har vi etter de yngre badnabølgen, som 6-11 år, så ligger vi helt nere 1,1%. Men
av dem som 12,1%. Her ligger vi av 4,5%. Så her narskas vid meira time London som vi sammanber och vi i norra London och i Europa. Och det samma ger sig galtant mot autisme. Här det samlar 2,6% och åter lagre i till yngre barnabölsnon 5-11 år 1,5% och de äldre 12 år. Og faglig råden at vi må hjelpe bøttene ved at de har autisme, så tullige i løvene som vi har mulig. Og en skolegang tar krøvene gjøre større, så de kunne mennes og virke som et andre bøttene unge. Og her har vi etter middelalderen 4 stedfesting av autisme, at de har hatt trajektoren rangen i førjen og imot ærestand. Hon nevnte det forskvinnan og i autismefellene at vi til okkara bøtt mot autisme så vi altså 5 år og i norra London og i Europa og 8-9 år mot at de har og ikke vi så etter nå heter det jo autismesenter. Autisme her så bøttene 2,6 år i midjal ta det få stafest en autisme-diagnose. Men her er vi et jente noen, der i mye 12,6 år og drangene 9,5 år. Men her er likevel nekv hakre enn de 5 årene som til London rundt om oss at bøttene får 4 hjelp her. Og mot at jeg har det her, det 11,2 år, og her tendensen den samme at jentene 17 stedfester, nesten 12 år, og drangene 12,8 år, og ikke tager noe fra drangene, nå hørte vi en framløp om jenter. Drangene vil eisende nek 17,2 år, 17 enn diagnosere enn i London rundt om oss. Og hit vi så etter en årsøk som kan være, til at vi har bojetøy i baden ungdomspsykiatrien, som de som kunne stedfeste og hjelpe hvor det. At andre kunne eisene til å komme ut og inn mot løsner til sørst, men det de som har spesialviden. Og bare for å si at det spesialistene som skulle greina og hjelpe hos bøttene. Det granskingen viste at hva vi ut til allmenningen, eller som ikke har ser kunne legge innenfor barnepsykiatri, så økes tøyst vi 100%. Så det ordentlig viktig å ræfeste barn- og ungdomspsykiatrien. Og det var 170 bøtt som bor i alderen fra 4 til 8 år etter at de hadde medding. 35 jenter og 105 drang. Og av hesten 170 bøttene så var 204 forstaffet, så det mer enn helten som bor etter en medding. Og det var eisen bøtt ved autisme som bor 46, og det var 3 til 18 år, og her var 18 jenter og 28 drang. Det bøttene jeg bor stidst, av bojelisten. Jeg bor i 8 måneder, så det er ikke som man bare slipper av en bojeliste og bare noen til psykiatriene. Hvis vi hittar etter tølene, så har vi holdt trusbød i hverjon argensje, nødbød i hverjon argensje i førjon. Og det baden jeg bor langs, jeg bor 3 år. Og det er langt i en badna løyve og en familieløyve. Og hvis vi samarbeider andre bød som eisen her vi, og i kanlingene, vi CP, epilepsi og øron, neurologisk sjukon, så bor jeg hese i 1-2 måneder til hjelp av badnadelt. Og det til et streba. Mette Fredsikker har vi ut og sagt at jeg skulle ikke bo hjemme en måned i badnadpsykiatrien i Danmark, hvor jeg nemlig inn og i badnadpsykiatrien av hvis hun blir valgt. Hvis vi bare hittar det gångten, det nødjaste, det faktisk den nødjaste utdrukningen, hvis nu ressursene der som der i det, så hakkar middelalderen for stedfesting og hjelp i badnadpsykiatrien holdt år hvert år. Så da hans første tølene var Kinsjen i oktober 4, så middelalderen hakkar vi 3 måneder, og hvis vi kommer etter oktober i år, så middelhalten hakker vi holdt år for autisme, og holdt år for at de har hatt det for hjelp. Jeg tror ikke at alt arbeid som de gjør på ungdomspsykiatriene, så
de heter utgrøyningen, de kjører en rikva vitcher, oppfylking og hjelp. Så heter alt de bøttene som straff. Og her så vi politikere har kost puljepengar inn i månedlig utgrøyning, så her så vi et økt tal av bøttene som kommer i døgnen, og det gleder litt. Avbjørningen så bare at de skulle fylles opp ved røkt og vitcher og få hjelp. Så man kan ikke bare køre engangsbeløp inn, du måtte ha fasta hjertan til barn- og ungdomspsykiatrien. Helsetrobleikar, nå renner min tog ut. Bjørk, du heldig det. Jeg vil si at at jeg har autisme har sånne avbjørninger, men jeg har som 202 forsbøtten ved autisme, jeg har 100 fors fylgesjuker. Det tror jeg 3,8% av ødelen som bøtten. Så det sier seg selv at man ikke bare kan utgreine. Du måste ha hjelp for det som du strøys vi. At de 204 for bøtten ved at de hadde 220 fylgesjuk, og til 42,90% av ødelen bøtten og i badnagårstøyen. Det mest vanliga fylgesjukan var at de hadde bæg autisme og at de hadde som var 30,5%. Svøvntrobleikar var den neste store helsetrobleiken som var 31,3% innan ADHD og 20,6% innan autisme. Trobleikar ved læring hadde 25,4% ved ADHD og 12,4% ved autisme. Og det kan man eist få hjelp for. Intelligens var lagret til 6% innan ADHD og 12,4% innan autisme. Og det kan man eist få stås skipene inn. Engels var 6,4 innan ADHD og 5,6 innan autisme, og tungklent var 6,3% innan ADHD og 8,2% innanfor autisme, og det kan man eisen få hjelp for. Hvis vi så hittar etter det med sørste, heter den sørste tabell, salarsjuker som vi da var hukt etter, som kommer av strongt eller tingt, vi kallar det belastningsreaksjon, det bøttene ikke har finnet hjelpene for. Så sagt en tydelig måneder var av middelalderen til bøttene som var straffast ved autisme og ADHD og salarsjuken. Og teimen som var straffast og ikke høyde hese salarsjuken. Og det belastningssalarsjuken er hese. Det er tunglende, engest, selvmordsrønter og rusevnes og bægeevne og alkoholtrobeleikar og etingar og det. Og hit har vi et time om bøttene som ikke høyde seg belastningssalarsjukner som kommer av manglande hjelp. Så høyde vår de stafest, ta de vår med 0,4 år. Men de som høyde tungklende eller depresjon høyde ikke finnet stafest autisme for de var 15 år. De som høyde engest var 13,8 år til de finnes stafest autisme immun til de som ikke høyde hese belastning, salarsjukene var 0,4 år med til de finnes stafest autisme. Selvmordsrønter og misbruk, de var eisen nesten 15 år til de finnes stafest autisme immun til de bøttene unge som ikke høyde hese salarsjukene var 0,4 år. Og etingar Ola var 14,6 år til de finnes stafest autisme og immun til det fyrre tal. Og samme tendenser ser immun til ADHD, men de settene til de få stafest ADHD. De som ikke høyde strongt der ting der, salarsjuke var 20,3 år med, og hittar vi så etter tunglende, hakket det med alderen, og ta det få stafest, at de hadde 13,1 år, engest 12,3 år, selvmordsrønter og misbruk 13,4 år, og etingar Ola 11,9 år. Og hvis vi lykker hittar etter, jenten og dronjen ved autisme og ADHD vi utan salarsjuk, så det den samme tendenseren at jo før de får stafest autisme, de som ikke hadde strongt der relaterer salarsjuk, var 20,9 år av jenten som fikk stafest autisme utan hese salarsjukene, og lå helt opp i 15 år og med alt hadde fikk autisme og eisen hadde avgavis engest, tunglende, kjølskian og etingar.
Og det samme satt til drøngen. Men det var yngre, da det finnes staffet autisme, 8,6 år, men anbefalingene om medelalderen er sånn i 5 år. Det var 8,6 år da de fikk medelstaffet autisme, og imot til de som hadde strongt der ting der salasjuke, var 12,3 år medel da de fikk staffet autisme. Og samme tendenser sast, og imot til ADHD, de som ikke hadde strongt relateret salasjuke, av jentene, de var staffet at de var 12,5 år, og imot til de som hadde strongt relateret salasjuke var 13,1 år. Drøngen imot til ADHD, de som ikke hadde salar, strongt relateret salasjuke var 12,1 år, og 11,4 år. Yes. Jeg har 2 slides etter. Bjørk, hva er han? Bosseren? Yes. Helsan til bøtt noen ungen vi ADHD og autisme i førjen. Jeg har valgt at 24 våar vi i kveld. Og i førjen har vi et hakkere medelalder vi staffesting av autisme og ADHD. Og høver medelalder hever samband vi strångtar tenktar sjalasjukker. Vi har en 2-årig bojlista til utgreining kanningar i barn- og ungdomspsykiatrine som fører til hakkere alder for kanningar diagnoser og her vi seitne hjelp som atter hever samband vi strångtar tenktar sjalasjukker. Social kamuflering at man heldig venter trobeleggene innetter enn at det er kjønnligt og til mer vanligt til jenten og kvinnen så til eisne en våre faktorer og stigma er en velkjent avbjørn til einstakling vi ADHD og autisme. Så følger vi ADHD og autisme vil stigma seg som en tøyende våre faktorer og vi kan fåre for at folk søker seg hjelp. Til symptomene verre, minkar hvordan folk fyller vidtjørene, manglende stål, og hever nøylig avvarskan av luskaskene til bøttene og familien. Stigma i samband med salarlige helse og neuromenningerlige avbjørnger tidligst ofte være mer kjønnelig i småvån samfunn som det førsker. Her ødel kjenner ødel, og vi kan skal linde til å si at hattar er bare, så er det bare i hans familie, som så kan fåre for at det ikke får rødt hjelp. Vågen om bedre fremtid. Hva kan man gjøre? Man kan gjøre ordentlig. Så heter bare tro i bå. Styrke sernomsfrøyene, salarfrøyene, tvørfaglige storskipene, særlig i dagstånden og i skolen. Vi har skipene som rikker. Vi har til salarfrøyene i Klaksvik, skolen her, også skolen, som rikker ordentlig vel, og som er trivna til bøttene og de unge her. Og vi har forleggerstover, skjerstover til dømes i skolen i Høyvik og i Vavnen og er sånn som rikker ordentlig vel. Men det er ikke normeren, det er ikke alle sånn. Og vi har eisene tvørfaglige skipene til dømes av Verskatland er i Sore. Her man samstar skole og heime og badne som har gjort badnen ordentlig vel. Så at utbytja at her skipene som rikker ordentlig vel. Vi har skipene som rikker ordentlig vel i følgen. Inklusjon, hukkboren modvis bøttene, ungen og familien tar ved autisme og ADHD og øren som har sannelig avbjørn. Vi er nødt til, dette her er det førje bøtt og ung. Dette er vidt. Det nytter ikke bare å si at det er så, eller man skal bare ta seg sammen. Hadde vi sagt det, hvis jeg bad som snarere i alle tøyene, og ikke så at jeg bare skulle ta seg sammen. Nei, vi kan det, og ta ganske færre briller og linser, og et arbeid i tvei. Vi er nødt til at hjelpe de bøttene som har avbjørnger, og vi har vist, og gransking viser, at det er hjelp som rikker. Og at det leier ganske til fra bojlistene bøttene og ungdomspsykiatrien bort. At hjelpe de som loja. De 286 bøttene, som står på bojlistene i 20 desember 2022, og hjelpe bøttene og foreldrene der. At hjelpe de at ta seg vel av sånne bøttene og få rødt hjelp. Og hjelpen
ut fra en faglig vidan, bare innan salarfrøye, sosialvisen og laknavisen. Takk for. Tusen takk for det, Torron. Her var utørselig dømer og på hva vi kunne gjøre, og pura samt. Og i ødlån av dem, og her nekva træt. Så, ja, nu det så kommet til opplegget fra Bjørkdam, som forskerne av ADHD-fellene, og til så Så, et lite sinter omfellet, det var stående som MBD, dampfellet og 1995, og det er datt sånn i 4. Barnapsykiatri og psykiatri generelt øyelig unge i førjen. Hun kom faktisk ikke ordentlig fyrir seg for en sørst og i nullen. Så til eisen tog man sier, men 4 var ikke av hæs. Det passer. Man tar seg ikke unta, man hei unga skipan fyrt, men det er vi til. Så det er ganske tog at det virker sånn det ekvislitt nå. Men, og det var så endte sånn, og så i 2019, da jeg kom fela, det var et øyelig lydde fela, 22 gjeldende limer, og nå har vi rattet 60 her, vi er flere enn 800 trus gjeldende limer. Vi er et av 40 felene i mekt. Vi får 300 000 fra Almanarannon. Det er med landet til en vedlegging, og vi kjøper for bølgen og alt mulig annet. Og så er vi så heppende at vi da finner 245 000 fra Rynkeby i 2 år. Og så får det en limakjalt. Og vi er en stor, størst nevnt. Vi må være nekv, til vi har øye nekv å gjøre. Hva ønsker vi? Vi har haft øye fokus på bojekøyene, og det er ikke tog at vi talte at bojekøyen er det aller største problemet, men hun er symptom og på problem. Så tog har vi fokusert øye nekv på bojekøyene. Vi har skriva og fyllt denne nekv, men det er det eneste matepunktet vi har haft i det første samfunnet, tog jeg bojekøyene kom ut cirka halva første år ut av landssykehuset det seneste 4 år. Så bojekøyen er det eneste vi har haft således til matestokk til det første samfunnet. Og det som er ordentlig kjeilig til at hun er voksen. Helt ekstremt. Bare i oktober da finner jeg fremlagt hesa roll-ups. Det var 1024 kø. Der står opps ADHD. Og i det er det holdtrus flere. Og det vekser. Og vi tar den her ved grunngiv køy. Men det er ikke bare bojekøyene vi ikke borster. Vi ikke. Så det som virkelig er årsøkjen til at bojekøyen er akkurat av hæsen økene, og unge er standes, lukka ekvislig, det er til det første samfunnet vi kjenner ikke. At det er det. Vi halta vi gjør det, faktisk i 4 årsragreisene, da skriver jeg at det er 2.0. Det er helt at vi var kommet her til. At det var vidkjent. Jeg skriver en lenka fråga, hun ligger av hjemmesøyne. Helt det var så glad til at det var føltest vidkjent. Og det finnes jo totalt bakkast til at verleisen er ikke. Vi vidkjenner det ikke, det er ikke jansett. Og bojekøyen er til aller skjønneligste i okkar samfunnet. Så hvor velger vi det av en heila ved en kross, ja. Det er her vi der. Han er krossover ut, han er strykar. Vi tar oss stadigvæk om han. Vi tar oss mer om han, men vi verlegger noen, så vil han ikke vidkjent at somme kanskje heve avbjørnger vidt. Badneverskatlan er et øyelig godt døme her som atler setter inn og firebyrja er bøtten enda byg. Så man helter at man kan firebyrja at det. Det er det som ligger i okkara samfunnet når man tar seg om. Onker nevnte skjermnusla gjør diagnoser. Firebyrg diagnosen. Vi er her, tog verre. Men til du ønsker innskjer at bøten skulle heve og være ørvus. Ønsker innskjer det. Men vi, sånn min er en av som bøten som tar noe ganske. Jeg har ikke valgt. Han har ikke valgt det. Vi har ikke valgt det. Men det er akkurat verleid. Som jeg har bøtt
vi omkron, og heter okkar verleidje, og jeg mener da, vi krever ja at det er vidkjent. Jeg mener da, helt seriøst. Og til tog vi kjipa fyrir snir. Vi vil ha kross vi heiland, han som fyrir ut og lova nekka. Jeg mener da, hvis jeg kunne stemma Mette Fredriksen, så er gjørst det. Vi er ekstremt stigmatiserende for. Vi reibokne av at det er så godt å være. Ja, for somme, det er ikke godt for ødel. Her er mega negre årjavnater, og særlig psykiatrisk økning. Det er manglande vidkjenning. Jeg er så heppen og ikke stydla klokken. Nå sier det tid her på en. Ønskene tikkere flokken her tid og dårlig takveten her. Ønsken. Onkra tanter til nødje velen gjør at jeg har selv vært her. Og det gjør ikke et kvør. Minne enn 3% halda det interessant å ta som psykiatri. Selv om det standa så negbøden. Hva sier det ikke om dette landet? Hva sier det at vi skulle ha 4 byrja av bøden skulle til psykiatri. Vi skulle ha sett inn i ødlån øron først. Aller sørst. Psykiatri. Håas Toronsra. Gransking viser at det gjør det sjuk. Okkar skipan gjør okkar bøden salar sjuk. Det er akkurat øvått. Det er akkurat øvått enn det som vi gjør. Og jeg har sagt til alle tog at det er et paradoks. Det er et paradoks, tog man helter, vi har tatt heileva, så blir du misnøyd der. Det er akkurat øvått, jeg har sagt til alle tog, det viser seg. Teker du ikke til en heileva, eller du får ikke til en vidtjer, og ferdig stedfest, og ferdig en hjelp, så kommer du i alle mulige trobleger her av misnøysregnet. Det er et paradoks. Det som ditt halta skulle de vente fullstendig øvått til verleid. Og at det er vi som lever vi om daglet. Så vi ønsker at Mette Fredriksen være valgt i førjon. Jeg er først hjemme på Mette. 1 milliard til psykiatri. Hatt en floksformer som får ut og sier hatt det. Hver floksformer i førjon har sagt nækka som helst om psykiatri. Ongen. Jeg har stilt opp flere for. De velger, vi med psykiatriske øke, det må dekkes. Vi får onkre, vi velger onkre, en brosjur som er også det. Verligene, de som sitter ved valgte, eisene tar der komme. Det er ikke flokkeren selv som får ut og sitter, og det er det som er mega kjelt. Onker sier, men vi har da velskron bøyle skal vekk. Jeg sier, det er ikke måte å få den vekk. Det er eisene bare avviset og bøttene. Så jeg vet ikke bruk for det. Vi ønsker 20 millioner til psykiatri. Vi ønsker at badnaverskatlen i stedet 4, at man skal 4 byrja at det. Så vil det en parster av at det skal trykke at badene får skjøtere avgang til psykiatri. Ikke til at du skal sitte inne ved ødlån, øren, åren. Psykiatri skal være det sørste. Psykiatri skal være et av de første tingene om du får inn til ødlån. Det er rettelig. Vi vet at det er sånn bare så mangler blå Ukraina. Vi har hakt til 4. Vi vil ha rymlige stående skoler og arbeidsmarked. Vi vil ha virkjenning, verlig virkjenning, og ikke bare at jeg vil lete som om å si at jeg bor i listerskole bort. Vi skulle vite hvordan vi får det der bort, og det skal rævlig noen penger til. Ja. Vi ønsker ikke heilen skal være kryssover. Vi ønsker at man skal tåre å ta den, og mulig å få det inn, og ta bøtten være badnakanninger. Hvor skal vi ikke kanne? Hvor kanne vi det her opp til? Det gjør vi. Alt vi kan utan herfra og opp. Det tror vi det halte ikke at det er godt å si at jeg prøver skulle veile nekker. For de bøttene som er født ved at det tar at det er en gave å få. Så det har vi ønsket. Takk for. Større takk for Bjørk. Og verste høyre. Nå kommer Anna-Kristina Niklasen. Er at jeg legger frem for dere. Hun er funksjonssjukersøster, og jeg ser sjukersøster og psykiatri. Hjertelig velkommen. Hej, god kveld.
Jeg kommer at snakke i synder om hendene bøyelistan ute i barne- og ungdomspsykiatriene. Og jeg har hod til å spørre hva det vi bøyer etter, eller hver bøyer vi etter. Så tar vi tar så om bøyelistan, så snurrer det seg ofte om hvordan lunsje, bøten og ung og tarre familier skulle bøye etter å slippe fra med til utgreinen. Og bøyetøyen en avbjøring, og hever greier avleggingar, men egentlig eisen bare en avbending om en grunnleggende avbjøring, nemlig manglende ressurser, særlig imot til særlaknar, men eisen imot til ressurser at utgreina og at veita til røtte hjelpene og vidtjørene at han var. Og tog jeg vi til å si at det gjør slags mening at bare sitte om bøyetøyene til utgreining hvis man ikke kan veita til røtte hjelpene at han var. Og tog vil min høvesbåskap være at bøyetøyen en trobeleggje, men det er bare ikke den eneste trobeleggjen. Det var eisen en stor trobeleggje hvis vi utgreiner kjøtt, men altså skulle bøttene eller til unge så bare bøye etter å få hjelpene. Så vil bøyetøyen bare flott. Så. Til ikke Iva så bøyetøyen en alvarsom trobeleggje. Det hever greier avleggingar for bøttene, så kan det være en vestland av støvne, avbjørngene til å vekse, det blir mistrivast, kommer kanskje ikke skole, altså skole atran, og sosiale avmerkninger generelt. Og for familiene så skaper det et øyelig størst trusht, det kan fylle en øyelig stor ovissa og maktasløse vi, og at avbjørngene og gjeranstenen vekser i takt vi at avbjørngene vekser. Og for oss som skipan så kan man nesten si at vi at støvan vestner i vetøy så malene ofte altså kompleksiteten økter til det endelig slipper fra med tja okkon, og det krever så eisne flere ressurser til okkon, ressurser som vi faktisk mangler i forveien. Så tog bøyetøyen bare topperen av Isfjallene, og hun kommer ikke av onkon, men hun henger direkte sammen vi mangler på ressurser, særlig imot til særlaknar, og dette en snakket som vi sitter i London og rundt om okkon. Og det avvarskar alt forløpet, altså særlakten en likere ressurser og gjør forløpet imot til stittlande diagnose. Men vi mangler eisen, hvis vi skulle utgreina flere, så skulle vi eisen ha flere ressurser til at utgreina og at veita nøktande bitcher og hjelp at han har. Men særlig etter her vi at det for fire særlaknar, det gjør at det skaper fløskeholser og i øtlån forløpene. Og imot til nøktande bitcher og hjelp at han har, så det ikke bare galtende inn til åkken i barne- og ungdomspsykiatriene. Det eisne i primære geiran til å si at det er helt ikke nok å ræfeste barne- og ungdomspsykiatriene, men vi er nødt til å ræfeste alle instanser som rundt om barnet. Ja. Så man kan spørre sånn om vi egentlig kanskje vi firmåne kunne brøyta og karasjoner, og det ikke tog at vi ikke skulle ha fokus på bøylistan, men at vi skulle anse etter at vi ikke reduserer trobleggene til bare å være en spørninger om skjøta utgreining. Hvis vi bare har fokus på bedre om et liv, og i hessenføren det så bøylisten, så får vi ikke en bedre skipan. Det blir bare skjøtere til neste fleskeholds. Altså at det gjør ikke mening å bare stitte bøyetøyene, etter som jeg nevnte i åren, hvis vi ikke har en kapasitet til å veite vidtjer og hjelp at han har. Og da vi hittar etter bøyetøyene eller bøyelistan, så det ikke bare en spørning om utgang til skipene, men det en skipene eller trobleggje og især sjølven. Og da jeg sier at vi skal anse etter at redusere trobleggene til bare at være spørning om bøyetøy, så det at det handler om alle kjedene, helt fra avvisning, faktisk fra en avvisning,
til utgreining, til vittjer og til oppfylljan. Og her tror jeg så kommer det å det eisende samstarv i kommune, skola, delstånd og primære geiren. Her står parter av hjelpene ligger ta en utgreining i Lio. Og etter her, tror det ikke nok at vi bærer rævfeste ressurser inn i barn- og ungdomspsykiatriene, men han må eisende økjast til alle time som skulle hjelpe rundt om barnet 18 år. Så kan man spørre seg hva løsningen og hvor kan det være en 4 måneder at vi brøyter okkara sjånarhatt eller maten vi hittar på avbjørngene. Så kunne vi flytte oss fra at bare spørre hvordan kjøtt vi kunne utgreine til heldre å spørre hvordan kjøtt kunne vi hjelpe. Hvis vi snakker minne om om bøytøy som et isoleret mål, men heldre ha fokus på rette og vidkommende hjelp til rødt tøy, og en hjelp som sammenhengende tvers som geirer. Så flytter vi dere fra at det diagnosen som skal utløse hjelpene, heldre enn jeg vet ikke etter at det tørveren som skal utløse hjelpene. Så altså, vi tittar etter hva avbjørsen heldre enn hva diagnosen så får man sett noen ting i versk åren, og det kan så gjøre at ta mye man bøyer etter å slippe fram til en utgreining, at man kan forebygge at støvene vestner betydelig. Yes. Og hvis vi så skal snakke om utørslige løsner, så kommer vi ikke utan om at vi må hitte etter okkara serlagna ressursen. Det begge inni ABO vi tar med ressursene vi har nå. Vi må alle trykke oss at vi gagner de ressursene som vi har best mulig. Vi må eisne arbeide vi å finne en løsning og på de manglende ressursene her og nå, samtidig som vi hitte etter en lengtøyere løsning. Altså hva det som skal til for at disse underlagtene som skulle til å spesialisere seg velge at spesialisere seg innenfor barn- og ungdomspsykiatri, hva det som skal gjøre det attraktivt affære tannveien. Og det kan godt være at det ikke er noe som vi får mest avgående for noen 20 år, men vi vil være nødt til å huske tannveien nesten. Så det vi husker hjelpene av en diagnose, altså at det tørveren som utløser hjelpene, og ikke bare diagnosen, tror at altså bøttene mistrives jo ikke i diagnosen, de mistrives i gjeranstenen. Og det tror vi skulle sette, man kan huske jo før vi setter inn, jo mindre fløkt være forløpende. Men eisen er noe så grunnleggende som ikke etter hva det vi mater gøskene på? Hva det som gjør, hva mater vi, altså når sier vi at vi har et godt tilbud, eller hvordan man skal kalle det, så er det at vi må ha flytta fokus fra at vi bare mater suksessene ut fra hvordan lenge bøyetøyene men eisen, hvordan lenge skal man bøye etter å få hjelpene? Hva effekten av hjelpene eller vittgjørende? Og ser man en mån i truvnene, altså økes truvnene, økes funksjonen til battene, så er det at vi får ivre å huske at en god skipene ikke bare en som utgreiner kjøtt, men en som hjelper kjøtt. Ja. Så vi kommer ikke utenom at bøyetøyen en avbjøring, men eisen en avbinding om en større underliggende troblegge, som til manglende ressursene, som skaper den ojevnveien, og fløskeholser i ødelig forløpene. Så enda mal til åkken, det kan ikke bare være at utgreiner kjøtt, men at badene, eller den unge og familiene får rettstundes, og vi kommer til hjelp. Ja. Det var faktisk det. Det var Arne, tror jeg. Ja, takk for det. Ja, tusen takk for det.
Åren tog, ja. Så vi tar helt til togene. Lukas sier at det ser utrolig flotte t-shirtsene her på. Det kunne kjøpes fra fellene. Og annars så blir det en stekker nå, og så kommer Paula Pettersson, og står der at jeg er iver, og vel en få vi stiller bord opp, så de kommer stille opp etter alfabeten. Så takk for det. Og du får endelig få en kaffe. Yes. Lycka säga att hvis man inte köper någon sån flotta t-shirt så har vi av tusenfällan i kvarsfall och en terminal här på nej. Det kostar 200 kronor.
God kvalitet. Nu får det börja politiska chatje. Så finner det plass. Jeg heter Paula Pettersson. Jeg skal ha årsstyre i kveld. Prater vi så vel som er her. Og takk for at du kom med. Vi kunne lukke presentere deg til Jan Vestgaard fra Folkeplassen. Det er Martin Drankberg, sier man til. Ja, fra Sambandsplassen. Helena Jørmundsson Orsaka fra Janne Plassen. Johan Stenberg fra Kjølstøyre. Og Hanna Paula Bistrøm fra Kjølde. Og Nena Jakstøtter fra Framsøkt. Og Matilda Siversen fra Miflasjon. Og enda man lærer jeg at vi tar akkurat til alfabetet sett opp. Vi har noen evner av skrønne. Noen av de kan vite syndrom da og så man ikke kjent av spørningene. Så det fyller det bare vi gjør. Men jeg husker, jeg begynner lykke. Jeg sier godt kveld. Hette er et tiltak skipet i fela vi autisme eller autismefellet og ADHD-fellet som til sammen har over 1000 limer. Til sammen på Hesberg-fellen i eisene flere tusen folk. Da vi råkner til overhåndet og ånder vi. Det vil si folk som enten har diagnose eller er overhåndet. Limene i fellen forteller dere at de opplever ofte å være rævfest nok så nylige. Til det kommer til helseverket og gjør rundt skipene og eisen til politikerne. Utan til at det er nok sånn som nevner også som ønsker noe vellyft noen. Og i Danmark, som omkrever inn i akkurat gjort 1 milliard til badna ungdomspsykiatriske ønsker for å få bøylestanninger og for å få bedre vidger til spøttninger. 1 milliard. Enda mal vi sunt og kvöld til at Salahelsa skal og politiske dagskrona nå. Vi går takk ikke langer. Velkommen, velevne Hebeint. Jeg får røyne og si vi vil helst ha ordentlig lyfter, ikke bare tom vellyfter. Jeg vet godt at det ikke kommer inn igjen, men vi vil gjerne ha oss uttøyselig et eller annet. Ja, så vet man alt. Den første runden er at jeg får at be tikkene forteller meg hva flokkeren til tikkene skriver i velskron. Hette rødt. Det sa det rødt, og de får 1 minutt parst. Og så faktisk bare bryr vi Jan her i. Hallo. Ja, for det første, takk for at du kom. Og som oftast som byråkraten Jan, det har vi noen lyfter, og det stender i velskronene at åkslige rævfesta psykiatriske øtje, og eisene særlig av badnapsykiatrina. Men så det stender som nesten som et så tomt lyfte, og det er eisen til som just det lov til å ha utøyselig, det er jo man sier, jeg lever jo det kun det, og det er eisen årsaken til at jeg har stilt opp. Så det stender bare at jeg skal rævfestes, og til det som stender vellyften, og så kan jeg komme inn og sette meg mer kvart, og er utøyselig, eller jeg er utøyselig, vil gjøre. Takk for det. Det var om det tog, så vi går bare vi er. Ja. Ja. Ja, vi er i samfunnsflosjen, og vi har altså vi hadde en sterskere undangang mann som var Kali og da i tøyene sette jeg der vidtgjørestående gongt. Men det er så bostor, og det er noe som vi færre nødgrunnet oppa at arbeide vi nå eisene. Jeg måtte jo sette sin prøys på Bjørg Dam, der hun tar seg om skjelta i okken, og det er eisene rævlig tatt på Gjerstadjøberg. Og jeg skiljer Det var hans her. Ja, det hans her. Jeg bruker meg hans reisende. Nei, jeg tror at jeg har et dakk litt etter. Jeg har suttet av det er diagnosen det blir uklar for sent, og det er suttet enda man lærer seg faktisk å leve vi som en livsstil. Så jeg stiller opp faktisk, jeg vil stille opp før, ta krefter meg 50 stemmer, så jeg skiljer henne veldig vel, og jeg stiller opp til det her, du brenner for det sted. Takk. Ja. Lena. Ja, takk for det. Og takk for innbjørnsene til at jeg hadde fellet og autismefellet. Vi vil jo tørselig arbeide vi at minke om boilistan, men ta i det sagt, det jo også sagt for lite, som vi da finner ikke stedfest. Vi i andre plassen vil jeg gjerne heve vi arbeider bort fra at en diagnose skal hjelpe til hjelpene. Altså at hun skal sette krevet til hjelpene. Vi skulle hjelpe uten en diagnose, så vi kunne hjelpe til lia. Här har vi sagt att det ska vara en utlöva. Till de som får hjälp skulle värva det till som hjälperna, medan de som har boja och allt för lunch och just nu får en goda hjälp.
så vill vi omskipa akkurat välfärd så hon är mer enfald, hon är bättre och hon är människan. Vi vill arbeta vid, eller personligen vill jag arbeta vid att vi får bort från strukturella abilism och ta mest att vi blåa hård, de som har törv blåa hård och det har något självs ergera rätt. Och så har vi ett helt personligt insteg om att vi stäcker vi att hos om det vågor i samhället och här är alltså ungen vågor in här. Tack för det. Ja, Johan. Ja, god kveld. Jeg er Johan Stenberg. Jeg til daglig så arbeider som leier Gulaskola. Og du er så enda på kjølstyre, og vi har sett noe som er mål, at vi skulle få oss hjelpene å komme til folk skjøtere, og hun skal ikke være avhengig av om du har finnet diagnosen eller ikke. Vi synes at det er ordentlig nek som strøyest, til familier som har det streve, til nek som råper etter hjelp. Men hjelpen, hun er ikke her. Hun er et eite om at vi prioriterer det, og det er ikke nok å si at vi skulle prioritere. Og i alle utlånstånden ser det ut til at det er penger som mangler ui. Ikke vi velvilt. Det er velvilden er her, og folk strøyest kvann det for å røyne at gjøre sitt aller beste for å hjelpe timen som har vi nei. Men det er mangel på penger for å prioritere og ikke ordentlig. Så du sier at vi var av sjukhusen nesten her en dag, og vi tar det herfra at det er det som mangler ui. De er nye prioriterer, og de kunne ikke vite at de hjelpene er treet som er over nøye. De får stille diagnosene, og så er det ikke så jævlig enn jeg mer å få. Du får mer til du. Takk. Ja, Hanna. Ja, hej. Hanna Paula. Ja. Jag kallar mig Hanna Paula här norr. Yes. Ja, jag heter Hanna Paula. Och ställt upp för Joel. Det ständer inte direkt näka i Joel i muntlig psykiatri och Salarhälsa. Salarhälsa. Men det ständer att vi skulle tycka att barnaratten där satt mallen verur hilden. Och att familjer vi ser stycken erbjudanden skulle ha ta hjälp som de har bruk för. Och så ständer ösni att vi skulle ha lag gott där till på. Det är ösni ett öliga störst vällyfte. I arbetar själv innanför det psykiatriska området så vi känner rättliga väl. Och här har vi ösni arbetat i barn- och ungdomspsykiatrin så vi känner området rättliga väl. Och kan bara nicka jottande till det som Björk var inne i. Att det här är stora törvor att få mörra stolen. Ja. Tack. Ja. Oh, ja. Nenna. Ja, tack för det att jag kan vara här. Här är bara manglar mikrofon. Vi delar det för inte. Och lyckor är allt. Ja, vi har det. Här är nog en mikrofon. Jag ställer upp framsagt och framsagt här är snacka konkret och i vad säger det? Välskrona. Ja, i välskrona, ja. Och det kan alltså komma att hon blir förlängd. Men det är inte det var stå i att det som är att den samgången som kommer nu ska ha fokus på folk vi särskilt törva och hade vi psykiatrin hade ju varit en rävsöva i näcknäckar att och tror undligt att det inte görs något vet. Och det måste göras nu att det. Ja. Ja. Tack. Matilda. Hej. Ja, det är så vitt här var välskrande för mig flocken. Vi tar punkt som heter Salarhälsa ung. Det är att vi har faktiskt långt en lov som ska trycka att öllmittlen 15 och 25 skulle få OGBs salar hjälp för psykolog. Det var till 35 men för en samgång av mäkte det för dårs så det lackade till 25. Men vi har så funnit vita bei av psykiatere och från psykologen att det är för sent. När de förna börjar från 15. Så vi önskar att bryta marsche ganska helt ner noll, hvis man kan säga så. Tror jag att bötterna skulle ofta se det om det är 8 eller 12 eller 15. Men alltså ja, så det är det som vi har skrånat i jocken. Okej, tack för det. Noterar mig här var att det är tjejflockar och fyra av dem hade oss kvar för lite i. Ja. Så för att det inte vad är det? Vi har hört äsne nu i kväll att det är bojetöjen, bojelistan är rätt. Men bojetöjen eller ströj och bojelistan är något helt annat.
Jag skrämmer ner ofta den strävan upplevelse av föräldrar ni behöver att släppa fram att få barnet avvurst till utgrävning. De renna panna mot väggen. Vi sendt fra Per til Paul. At jeg hadde jo autisme i vår det som kallas oskjønnelige avbjørnger. Du taster ikke av dem at de har hese diagnoser. Hva utørselig kan man gjøre? Og det bare går fingeren opp. Hva kan man gjøre for ikke hese tilgångene lettere og smittligere? Så familiene får hjelpene for. Var det Jans var først? Nå leser jeg. Ja. Ja, nei, ja, jeg har vært i junglen hessa mellom tvefernar, vi tvei med botten kommer, i bogen for en taler om autisme, og jeg har prøvd å sloppe kjoffra med, og se hva urslit det gjør. Det ble en solsyn så bort det, og så har vi prøvd noen år siden, ta motsatta, jeg har vært køy i 2,5 år, og det gjør det ikke stående bedre hvor kan ta familie eller vattnet. Och det är sagt så är det under ången omstund en avkøring att det är starsfolk hur kan de stå eller i psykiatrien så jag vet att det gör att det kunna jag vill helt ut av maten att jag har funnit avvisning jag har en gång lakna som låtsar väl efter och tar allvar till man säger det är otroligt tacksam för det men så tror du skulle avvisa från lakna om att han inte vill avvisa barnet där. Nej. Det upplever man inte. Det upplever man med andra vänfolk som har upplevt det samma. Och är inte ju en förfärlig spiral här. Ja, är det simpelthen har haft barn som för självmordstankar och skola alltså 8 år alltså och till Kan det så lösna är alltså nej alltså det nästa upplevelse. Ja, lösningen är först och främst och leva samfället att det står snacka något om fortsatt halt för. Och jag såg också på Facebook att det ligger mycket så ska människor halt för. Så det man först och främst vara till. Och då blev en välfärdssamhälle så hade jag utkomna samt om att det är några grundläggande ting som går utlig samt om att ta skatt till. Och med andra heter öge. Och heter öge blöjer. Och jag ser hur det hever i västna. Och jag pura samt i björk. Alla flockar har skiltna. Så jag önskar har prioriterat av någon och. Och ja, jag är pura samt som Helena säger att det är inte väg folk och går ut borgare i landet och går ut föringar. Och det skulle vara jansett vid ånder. Och tills du ser in, ger samtidigt att köjen kan stittas. Ta lös i stroblangen här nu, men det kan sannolikt lätta om stress på ett time som skulle bli Ukraina och att han familjen så snart boja och kanske mangla svär. Så det skiljer det. Får man faktiskt snacka om Bojleström man löter. Vi också av vet till Schalt han kampen är ordla längre så. Det tycker är ju några folk. Så jag går vad gör kvar var den att det kom ner. Att var det Drankberg. Ja, jag går allt hur stora. Hallå, ja. Spurningen var vävren till att få en avvisning till att bli utgränad eller längre. Hur ska man göra det? Helt plötsligt. Hur ska man hjälpa på det? Jag ska göra öle kött ja, som Jan säger så är jag säker på förra böt någon och här är det inför till det som jag att jag det och jag menar etternöllar. Här och vi vet vi söker några tecken på här är behöver att jag det är sätta diagnosen och han och då vi så snackar vi lackna och fortäljer så är dronkgrön inte attraktivt nog till att sända ut psykiatrierna. Det är ju rätt. Det är ju inte vara så. Det är alltid föräldrarna att jag vet att någon själv i isne. Det är sagt. Så har vi snackar öliga om vitcheratrikt. Vi och det är vi snackar om att det vitcher och jag vet också om isne och vitcherna och attarna vitcherna. Ja, men kom på listan så att nu också så blöver man avvisning. Då skulle jag ta lättare. Är det lacknader som avvisar som manglar vita? Nej, vi måste sätta personer in. Vi in till det täcka det öde. Vi jag kan lucka prika sen till det. Det nästspårningen handlar om boilistan så vill boja vi tog. Ja, men det är säkert boilistan. Ja, okej, fint. Vi kör det. Ja. Vad var näst? Känner. Nej, ja. Ja, nu har vi arbetat med kvar och landsjukrosen som lacknadsskrivare och i neurologskamplatoren. Och för några år sedan var en bojlist här som var 2,5 år. Ja. Eller långt, alltså han var fruktlig. Och så du neurologisk? Neurologisk. Ja. Och så för att få hetta är lugga som bänta vännen så i samstarv vi läslarna alltså medicinska delen. Ja. Så kom vi till det att vi skulle fjärna den bojlistan. Och vi tog egna konsulenter hem för att så att alla svartna
samståndet som vi låter kommunlaknarna i. Man helt en Har du det problemet blev avvist ut? ja, men det blev avvist ut, men kanske ofta när så kommunlaknarna avviste och nejgjort ut till neurologiska ambulatoriet. Så det blir oilagten till att visst det hettar så gör man så och så Kommunlaknarna. ja. Ja. Jag är inte lackne. Alltså äntligen inte mycket att här men om man lät kommunlaknarna i så att det kommer inte några avvisningar. Ja. Och så helt man där nere och i jöken flera år. Och i huxa utan att jag känner psykiatrierna. Alltså jag känner inte alltid psykiatrierna, jag känner jag inte. Men man kan kanske göra något det samma. Tack. Att man lär sig kommunlaknarna. Ja. Ja. Stenberg. Johan, menar Ja, tack. Det blev till att det lacknade så skulle sända vidare. En tunna var det de som hade bötten om hente som kunde bo fra, få sernamn iver. Och så var det de som kände bötten samman med föräldrarna och vi fick och hese här avvisningarna till att komma till psykiatrierna. Nu är det klippt väck och tar då erst att det är föräldrar som är nej och har det harst vid att röna hjälpa till bötten. Så vill vi nöjt till att säga att när det måste åren. Och det är alltså månad lattar om det var en fälles uppgave. Jag vet att Badnaverskatland eller det som vi sett i stånd, eller hvis det var vi tidser i tingsnån, att sätta Badnalåna i versk, lägger Lutsender upp till att det nu är en samskipare som kommer att hjälpa till för att få tingsnå rättsteg. Det minner om det som det var för. Men då var det faktiskt bättre än det som vi har i det. Du också det är ganska problem att det är lacknen som kan avvisa här. Lacknen ser inte badnet till dagligt. Han ser det bara en löt och mynta det kommer in och vidger stående till honom. Det är inte för kärst att bara be han ordna det. Var det Hanna? Ja. Ja. Ja, du är. Ja. Hjälp åren man får av boilistan. Det är det du spyr. Ja, bät här och hur man kommer av boilistan. Ja. Det är folk blir avvist. Vi har nekvar skipaner och åkare skipaner och det är det som är ett kämpeproblem här i Förjön. Och i som lilla landen som vi där. Och tyvärr är det så lösnar att hvis man ska ha en boilista landsjukhusen så ska man till lacknan men pura samt vi där och att det är föräldrar och dagståndare som känner barnet bäst så de borde finna mera jag vet inte man säger inte vald men de borde finna den att hur arbetarna att kunna avvars barnet vidare på en eller annan måte. Så halt i ösnet det här vi att felax arbete är samt och då det tar man i felax arbete så är det inte som häver arbete så det som är ordentligt viktigt akkurat vi har en sån samskipare det är att man placerar arbetena så att det onkel fyller batten vi gör någon lika till man kommer till lacknan och vidare upp. Ja. Yes. Ja. Tack. Allt av Helena. Ja, tack. Jo, alltså en par av Badnaverskatland är ju just det som vi tog om att det är en samskipare som är till familjerna. Eller det är faktiskt en samskipare som är till badne. Men akkurat i här som förrän tar vi tog om att få tillvisningar till psykiatrierna så har vi ilt vi att umynda mer som stövar ner på nu att det är en lärare eller en pedagog utan det stående som kommer att där kan säga avvis ner. Men här är det en stor troblöjde vi att för att lacknan och inte bli vidkänt som föräldrar som känner sig på den. Och i halde det här troblöjden ligger att vi må ha en samråd med det heter väljande vidkänning. Det är föräldrar till vita här i ett land och avfatt. Det är alltså inte kommunen som ska eller kommunlacknen som ska stanna som får ring här på ett. Så här är en problematik som man löses här som han faktiskt ständer till er ute i kommunen och i allmänna kommunpraxis. Gör man till det året så kan Luka ta samman. Jag också att det det som jag kan säga det är vi att jag kan få hjälp till salarfröing så kan det bära vidla hjälpa igen till jag kan ska gärna kö och boja men kanske ästne om det trubbelt lacknen take det allvara så kan det vara att jag kan hjälpa hvis jag kanske få en hänvisning från salarfröingen och ta vid lackna så jag vet att salarfröing menar heter. Kanske att jag kan hjälpa till också. Att det bara för spurningar så det här slukas samman om så för att innan boilistan attna det som jag hörde dig säga det är att
Det är nummer 1 lacknar nu skulle ganska illa att bättre till att inte avvisa folk. Här kan så själva fortälja vad jag syns det är själv och skulle finna avvisning. Här lacknar sig hon särskilt autistisk ut. Eller du vet. Ska be henne uppföra sig annorlunda eller vet ja. Så hade jag några om det här i halvt det här var förbättrat det inte. Andra kanske kunde avvisa. Snacka det om och att samskjuta fylla vattnet. Och så är vi att och där vet man hjälper där har vi hästne horsförden ikon att här man också beskriver sig från någon annan fagpersoner så det lättare att bli bara just shot där och det så riktigt på alla frågor också. Så ja, tack för det. Det nästa är för språkdyknom det är så bullestanner. Så får man så avsynsta. Så kan man säga så möter man då alltså tar man långst bojlisten och i landet någon. Jag tycker för dig att jag hade för dig en gärna höra här och nu löst. Alltså vad kan man göra? Sjående, de flesta säger om alltså Arne väl att psykiatrin och delsbötningar skulle räffestas. Det här kunde vi utbla samt om. Då fortsätter hon ska samtidigt så manglar ofta fortsättningen till öka likaväl. Så jag spyr helt utörsla. Vad kan man göra? Och kvar av fortsättningen ska pengarna tagas från. Kvar, ja. Ja, först och främst så handlar det allt om prioriteringar. Här är pengar och i 18-karmen. Så i botten grund handlar det om prioriteringar. Hälsofärs 24 rycker pengar. Och ja, och här är det ständigt spärre samfällan. Alltså, och jag håller bara att det är förtydningar mycket att säga kvart och kurs att det ska bara göras. Jag har också bara lagt upp till en utörsliga lösning här nu att på långt sikt skulle jag först och främst styrka psykiatrierna, alltså och på längre sikt så kostar vi 5-12 miljoner fast och så få några miljoner in eka och jag tror bil vi få hjälpen från privata kliniker att hjälpa lograrna för att få köerna väck som kötast. Hur ska vi fortsätta från? Ja, det har vi brukt i de 18-karmen som är i förjärlån till hälsoverk. Det handlar om prioriteringar och till så kostar min högsta prioritering. Ja. Ja, tack. Vi måste låta skola hitta efter bojlisten som nu är. Vi har det varit gjorta, eller vi senaste förtjär så vi gjorta förtjing till trutja serlakna innanför barnpsykiatrin i mitten anna. Trublagen är faktiskt att få serlaknarna. Här är bara en serlakne ut av Simon. Och ta er och pengarna där. Så pengar är inte nog, selv om her er noen ting man kan gjøre ved pengen. Skulle vi ta henne her nå, Larsen, kunne det jo være at det var, man får som sjukhus ut og gjør det en avtale ved privat praksis, å få folk kjøpt tilfølger, takke seg av som trobløygene. Men så kommer vi til det, så får vi sett noen diagnoser, vi får bojlistan nye, så er det bare henne med så ska också annat hända du det skulle loftast. Men det är en tutningar mycket att vi håller fast i att vi har ett allmänt sjukhus och vi inte börjar på en privata praxis så vi har två gånger. Folk som har råd att få en vidger eller få en diagnos och folk som inte har råd. Men så vi sa det åter till att vi skulle arbeta vid törven och inte vid diagnoserna. Så hjälper vi skötare självt om vi samstunds ösni arbetar via få diagnoserna som man ösni kan få ro. Du är kan få vita och är det ju inte allt som kan medicineras akkurat i tillfället jag var att jag hade kan du få höjleva som kan hjälpa känna ikon öljan väl. Och att säga så är det att det var stotsikta. Det är stotsikta och jag också kvar ska pengar komma från. Ja, alltså vi det gärna flashen då så att du ska nyra festat för heter. Du inte så jag vi skulle nyra festa i sjukhusversionen som nu är du inte så ett sjukhusverk som køyre så fløymande vel. Så jeg har alltid fortjenging med å hakka, og heter man så over et incitament å gjøre. Og jeg er her nå, Larsen, som hadde vært eiga gjøtten til å ta den pukkelen. Johan. Ja. Jeg prøver rett at her og nå, det som hadde en eiga gjøtten til for å hjelpe på det. På långt sikt måste sättas mer pengar av till att det må vara akkurat annat attan för än bara till och du fick en diagnos. Det må vara mer hjälp till det än hattar.
så det att jag hade hellre inte vi skulle in och ta privata marknaden till ta för att ganska grucka mera än för att hjälpa. Vi manglar folk som kan göra diagnoser eller sätta diagnoser i förrjun och till må man ut och få fätter i time. Jag säger vi skulle ha folkskola egentligen och arbeta i förrjun till att kunna utinna det här. Kan också tro att pengar ska komma från. Ja, vi kunde kanske titta från alla time rådgivande enten som vi har sett av stånd. Det är så populärt att snacka om dubbelfunktioner. Men det är öliga näck som skulle rådgiva alla ständigt om vad vi skulle göra eller borde görs eller vad det hade gjort förr. Här är massa av vissa pengarna för rätt till att för in i det här. Här det faktiskt vi görs också. Ja. Marsten. Ja, Super. Ja. Det har jag har ordet själva. Nej. Ja, alltså vi skulle få mer serlaknar. Alltså det är helt gott vi att man sampas med vårt vi vill göra rutsfällskapen. Jag sitter lustigt jag inte på att skroar inte öron som är på att jag hör snackar om det vi serlaknar. Så att undanför där samgången skälte ju ta poljerna för serlaknar som gör det på ut långre. Därför vi inte göra. Vi får röna få mer hjälp hem. Vi får röna få touchliga pengar till det. Kvar pengarna kommer till stera på nu att så det lite att utöva mig. Men jag håller verkligen det ska vara mer sen i öronen att här vi bor ju och så tar man och kör av serlakna poljerna. Ta undrar mig inte det kunde kanske ta svär med kvita gjort men ta alltid vara öl ontarligt. Tack. Jag kan stanna och se välja det med så värda det var en miljard psykiatri. Jag har också det är viktigt att man huxar att det är psykiatrin till det vuxna och det är barn och ung till det underåriga. Det är två ymska ting vi snackar om. Men jag också att här arbetar här arbetar folk folk som känner ökat till donali och till vita. Man må lusta efter kaffe lust som de har. Och så må man göra det här pengarna. Och samhället flyter i pengar så det skulle inte vara problem om det så ska den äga gjort han till. Och om inte annat så kan ha-picknicken bara missa 30 miljoner en affär så kör psykiatrin och bara ung alltså. Man kunde ganska tidigt gjort han till korsen bara ungdomspsykiatrin från ha-picknicken. Helt säkert, ja. Okej. Och så fest omkring som hör sig bygga gölna som onkel hör till avpertna som nej jag vet inte men pengarna är i samhället. Det är inte det som är problem. Det är bara skulle 8-30 miljoner till ha-picknicken. Ja. Vad säger du? Det är ju 8-30 miljoner. Ja, och hur ofta är det störst här? Alltså, vi är ju på en miljard nu, va? Alltså, ska ha-picknicken kosta. Och det är skammeligt. Men man kan bli via gjort det här. Hur kan man så göra till något annat som kräver också då? Så att så är också det viktigt att man låter ett starfolk någon och löser troplagan och så får det där pengarna det bruk för. Det är min lösning alltså. Ja. Hanna Paula. Yes. Ja. Nu är vi arbetsrättla lunch som sjukvårdsfränger och med en person att tog har vi arbetat och psyki aska ösnon och har vi också arbetat innan på ungdomspsykiatrin. Vi arbetar där vi hade danska konsulenter här och en dansk psykiater och en dansk salafränk och jag vet inte om det var en succé. Det kom och hem med några dagar kort och vi gick någon och så stod det hinmena och så hände inte. Och faktiskt fick det diagnoserna så kött att man fick fyllt vi. Alltså familjen fick ju ordentligt fyllt vi tog att man skulle ha neckbötten i jöknen på rävliga stora tog. Så det var ett samlebands. Så vi skulle vara väl grundade i tog som vi gör. Jag hade absolut att vi skulle söka efter lacknen. Kjolta med Kjøvelsveld så hade jag också när vi kunde söka efter lacknen i Danmark. Och få danskar barn och ungdomspsykiater att komma hem till Sverige alltså i långre tid och inte bara som konsulenter. Det var inte ett gott attack ta. Och jag hade att Anna-Kristina var inne att vi har kämpetroplikar vi ser lagt någon innan barn och ungdoms område. Och vi har helst några starfolk. Så ja, vi skulle ha pengar, men pengar är bara inte allt. Vi må ha följtjen i øysene. Og jeg vet ikke om nækker føringer på et nå. Jeg vet ikke om nækker føring på et nå som lærer til eller utbyggelse innenfor
serlaknene innanfor baden og ungdomspsykiatri. Så vi har et problem. Så vi nødt til at vi hittar ut de landådene. I 8-anen, vi alltså här ligger en stor tunnel alltså vad ska vi prioritera som landen? Ska vi prioritera till att folk gör det gott? Eller ska vi prioritera till att borra tunnlar? Ångstan det nejot. Kvärt det nejot att bruka pengar till i landen. Vi har en bulk där självin jag och pura samt det manglar sånne pengar i psykiatrina inte samt att havbygningen skal kärjas vid eller tar 30 miljoner till att psykiatrideplen ligger uppe i hölon från i trusjonen och skal om man i havbygningen och skal om man i havbygningen så det är ordentligt viktigt att vi håller fast i tog. Yes, jag håller det där. Ja. Helena Atte. Ja, nu tar jag bara år efter till nu släpper jag sen svära. Det är ju just som du säger inte en halvbar lösning kommer vi chapter arbetsmed men det är som Anna-Kristina Ösen säger här är slaknar. Så en par år ner är jag huxa hur så kunde vi göra det på en översummata vi tar med folk som vi har alltså donaliga sjuksystrar och laknar och salarfröingar. Till falskning är inte uppdriva. Och jag känner ju en som läser det här, men hon atlar sig absolut inte för det. Och hon är en tafföränker. Så här är ju ösnen när vi hur är det inte attraktivt att komma till förger? Hur är det inte attraktivt att komma till sjukhuset? Och i live med Eva står det är nog inte bara tar öljan uppslitna byggningarna ut i sjukhusversionen. Att det mera är strukturellt ösning hos vid arbete. Och serlakna skibanen. Det är alltså 8 trutje laknar til sjukhusverket, til badna og ungdomspsykiatrine. Her er bare øyn til ønsken annan søkjør. Og til vaksenpsykiatrine er det 5 serlaknar og øyn er av vi til det meste vi nærkant har haft. Mars du vill svara att? Ja. Jag sa det. Kors alltid inte, men lycka med. Ja, men alluga så vill jag det där säga där till att ta i bojlisten ner så över. Till en räffästning. Vi kunde kosta dubbelslängt upp det i slösnack att vi har inte folk. Ja, men alluga så alltså man ska göra det attraktivt alltid i själva och du huxar jag att här för att kärja poljen att läsa lacknar så är nog inte rätt över. Det vill det ju med. Men point jag fick nökeln att svara på det men ja. Vi är så stinna eller inna sinna i att röna minka bojlistan så mycket. Och vi får röna få att en köta vitcher om det så kostar det att man nöjer sig och nyår eller få åka hem. För jag minka hända listan så vi får bygga det upp. Tror jag säkert som är röna halta temperamentet sen nere. Tror jag har barst vi heter systemet självor rävla lunch. Helt extremt lunch. Stilla upp senast och väntar man får undertrycka men så är det glad att det är just är sig sted är fina stämmer för det men det får ju gå så vart man ljus så där. Då är det simpelt än inte gott. Då är det inte bara att bottnen får en diagnos eller att det får det har det är ärsna för äldre vi måste huxa om för äldre efterföljande till för äldre måste lära sig. Jag ska säga akkurat som Louis Jockon bröttest markant där i dronkejockon för att jag det och vi får nyår askai och Louis Jockon det är rotot alltså i en familjelöve man det kan bli sträva men vi det man så lei omledet till en livsstil det blir löven glattare då skulle vi säkra att vi där var just en vitcher fylker vi så ser man olägga för äldre och så med kläder det är så vi skulle göra så vi kunde inte bara säga vi gör det där men vi måste göra det eller att det ska göras så att det var dammat. Ja. Du snackar om diagnosen kanske bara sätta som man inte ser också an in. Ja. Ska och så för time. Ja. Matilda, du fick ju organ. Ja, nej, jag också alltså Sean det eisne vuxen skulle prioriteras, men jag också särskilt bort ung till och framtid. Här ska det köra spårning om pengar. De skulle få till hjortarna som de har bruk för det. De skulle ofta spänna vägen. Jag tycker i nästa ändan så sparar det eisen pengar till som sagt att räcka alla familjerna. Hvis föräldrarna var sjukmelda och allt det där så kostar det eisen en 100 rikve. Så då skulle vi spendera pengarna på dessa bötterna. Och ja, jag arbetar inte innanför sjukhusverket och känner inte allt att läsa lacknar. Men också, hvis jag inte är folk i förrjön, men så må vi fara åt annorlunda.
är det inte Danmark så för norra Tyskland alltså här Neckland affärer vi må skaffa cellaknarna så vi där törva. Pengarna tar kan alltid räfästas och om vi inte finner pengarna så kan vi bara stäcka via kärn i blockstolen. Här är några pengar att finna. Ja, här snackar om fortjing, ja. Ja. Jan? Ja, som sagt, ja, vi har vänt att till en kanning som Korsian visste att sjukvårdsverket brukar en trying av tøyene att hjälpa friska folk. Och här blev sagt att som några ytterligare samtal som upplever hälsoverket, här är så nog donali folk som verkligen vill göra mån. Men det är inte ökene är prioriterat och det hänger samman det hela. Och tog det nämnt alltså det goda visningar och allt initiativen till att åker är samt om några ting. Faktiskt åker samt om ulltingene, åker samt om ändamål. Och kunde så checkas åter och fram om kvart och kvosse. Och jag kan säga för mycket vi kommer att lösa trubbelagen så kör ju inte uppskotts väl och ner i röv. Så det handlar om ett annat steg jag vet en hookborsbröting ut i samfunnet som det var inne i Johan och fyrläsaren här åker ett annat steg jämställa salarhälse i ja, hur ska man säga det. Och till härda gånger som han var inne i Johan så är det botten ner rätt och det är vid diagnosen och det är rätt men det är isne och i min tillfälle det här och det som och få skuggabutt och få butt och i familjen som är så väl förre halt och själv att och obeinleis missa tusan vet han. Tog kanske det ena eller hinne buttne fylla till mera och det stressar och ta nya bryter familjer parförhåll äktenskap eller vad det ska vara och det är en öjla stor trubbelage. Och det är bara glädjligt att som jag upplever så har det omgående varit mer fokus på en här som välströjning. Och det är glädjligt. Ja. Tack. Så man omtidje så snackar onkel om helt konkret 5 miljoner eka plus onkel eka gjort. Flera det kan nämna man kunde sända onkel till privat utgrävning eller finns konsulenter hem. Present provokerande alltså så vi tar bara vi snackar om kroppsliga sjukor, lunchgrose och man snackar om man får straffast och kost. Ganska man ska opereras i hela tar man bäntar ut sjukhus. Vi tar inte chefringen för vi kan köra alla chefringen för. Ja, och jag ska se heter något annat man kan helst presentera på ett bäntar nyr över utgrävnast det är nog inte säkert det samma. Men onkel det kan ha nämnt man kunde ganska låta onkel är faktiskt ska bättre i. Så att det spärr hänger av som ser lagt någon som vi tar som men sjukrokta frängar sätta. Så alla frängar isen blåa utbundna till att ta det mesta av utgrävningarna. Och det är det så isen nu att det är alltid man möter någon lackna tar man är till utgrävning. Och så snackade de om fortching. Onkel helt att det kunde helt kan göras innanför där man långt över till hälsovården. Onkel helt att ska nyra festast och sanna Soria tunnel och blocken inte ska köras och förskälligt ordentligt sant. Och ganska som det där sen säga alltså det är några ting som bara får äga jottaner. Men heter hur räring till för äga jottaner. Helt dåligt. Ja. Okej. Vi kommer ju in och yta till snacka själv om familjen här. Jag också bara börja här som en nu så det sker för skifist bara så gör det mer. Skipa. Alltså den öjle växter som tidas ni höra och i misstrunnaje. Onkel nämnde jag ner skola attran köpt någon och ta räka sälja det vi att jag hade autism. Det var slofta ordligt. Det manglar onkel till på. Så man snackar helt förra gången så är det brott av grann förjue och i bräckräkna softmalen. Att det inte får nöktan till på och inte får skolgångt. Stora spurningen är om vad det är det lärare som manglar nomsfrönkar som manglar vita om är i ödsna. Man säger att folkskolan ska lära för ödlom så nu är han inte plats för ödlom.
Hetta kommer eisen inn i etter hva hugsa tid politiskt skulle det ha mer inklusjon i folkskolan. Vi tar jo en folkskola lov som har vært til høringer. Her fellene har givet svær om inklusjon. Her leste jeg at jeg hadde for landet, det er de som kritiserer at men inklusjon, men her finnes det ikke penger vi. Man kan ikke køre inklusjon i en skole og ikke penger fyller vi. Skulle vi ha inklusjon i folkeskolen, eller det ser ut vi skulle ræfeste meg. Det er ikke mindre helt annet, men det er rækker ordentlig ikke av hes som bøtten som vi har i hes på foreldrene. Kan du begynne her hesmennene? Hva du husker her? Ja, hva er det ordentlig spørningen sier du var? Jeg snakker, ja. Hvordan skulle vi hjelpe på en denne mistrunden som er? Det er også ganske særlig for skolen. Ja. Det som jeg har hørt for flere til at jeg helst ikke får gjort til stolar i skolen, at det er et problem, så det er alltid eisen noe som kan erfestes i skolen. Det kommer ofte lengt 18-4, og kanskje klarer ikke å konsentrere seg og alt det der. Jeg er selv eisen faster at en dronje som har ADHD og autisme, og han er så heldig å være i særklassen og i høyskolen, og jeg hadde til Rikka øye vel at det jeg skal ikke 100%, men det er cirka, jeg hadde cirka 50-50 at det er noen fag i en klasse for selv. Det har bor vid veckan och allt det här, så det här var allt till tålne och utgörna som det har bruk för att kunna sitta och koncentrera sig och få att ta faglärarna som det har bruk för det. Men så är det eisne är ju i de större klassen, så det är eisne kunna få att det sociala och kanske eisne vänja sig vid att kunna vara samma i öron till det eisne. Det är ganska eisne en konst att kunna lära sig att kunna vara en part av det vanliga samhället eisne. Så jag alltid teorik och öliga väl att de bäger få ta plats att träcka sig och eisne kunna vara ute. Och det har också det kanske kommer och att det har alla skolor. Har alla skolor där? Allt slett inte. Nej, okej, ja, nej, det är ju hade ganska näka som det kunde färre till alla folkhögskolor eller vad här det törvra. Ja. Att trappa ja. Ja. Kan vi nämna? Nämna sig till att det är landspolitiker vi tar om. Och skolamål till byrådspolitiker. Att folkhögskolan är akkurat som till kommunen som ska göra skola på till tunneböten eller till bötterna som är i skolan. Hvis vi tar till dömes att abatenkonkur ska gå i skola samtidigt och att det är inte nöktande till på samtidigt att öppet gång flest gång skola sant. Hvis det är inte nöktande till på i skolan samtidigt till att abatene som ganska hör att jag hade och ska gänga skolan av trönne. Så det kommunen, så det huset kommunen som ska jalta för abatene för skola till Boyhavn. Så det är sån flötslig spårningar. Ja. Och han är sen ogreira svära. Men man må läta sig ju efter omstövningen efter hur är i när kommunen alltså utbyggningar av domsfrinkon och lärare runt till landet. Flera särskilda tillbud i reisne landet. Så ja, point men du ja. Vad säger det Hanna Paula? Ja, jag har alltid att vi är samt om att förjar ska vara ett inkluderande samhälle. Ja. Här vid öll liva väl och få att det är tillbud som passar till åkra törv. Och nu var hon han som var först fortalte om hur stor next som inte hade vinner. Alltså det är vi att man är bra omkring bra in så snägt procent minst kört. Och alltså då så förvärdigt det är tog jag alltid är att det är ordentligt viktigt att vi är ett inkluderande samhälle. Vi skulle ha inkluderande skolor, vi skulle ha tillbå till de som har törv för stola och i skola tillbånen. Och ja, akkurat som du säger, det som har varit törv att färre och tom och lött och så kommer in natter. Allt är absolut inte att man ska exkludera näkran. Men det är ordentligt område att vi är inkluderande och att vi lätar starförsen öliga väl i mun till ADHD och autism.
Att man undervisar starfolk någon som skulle ta sig av som bötten till jävla område och få att förståelse in i samhället. Som Björk säger, alltså förståelse börjar upp i våra politiska skipa. Alltså till här tar man börja och så oj det affär ut i samhället, ja. Men det är bara inte här. Och då blir det akkurat som att man röjner att kämpa här på men förståelse man börjar uppe. Tack för det. Man kan säga att hvis vi tar tullen till Torron så är det en 20% av bötterna som har att jag hade autism. Det är något snäck en flotch. Det är 2-3 i kvar en flotch. Så det är inte heller att det bara är ankerstova som dår hattar eller ankerförläggarstova eller sjoren eller vet det räcker alla flockar. Bra. Ja. Johan? Ja, tack. Och så nägva för det, men ja. Hon säger att alltså lärare någonstans folkhögskolan tar i landet fullt. Går det till på att sätta stånd som ser till på eisen landet som betalar det. Det gör kommuner inte, men kommuner må betala ett skolagalt hvis du inte har hemma till kommunen som skolan är. Att nu visst du har rabattna sant det kommer goda skola så betalar det skolagalt till det. Inklusion hever talent att det är ett oallmäntliga flott år och politiker brukar det på flänk och par glömma lugga till att det skulle göra pengar vid det. Ja. Det kommer inte av sig själv att bara kunna bara köras i en skola lugga mycket gusta hava det. Det må vara här som törvren till timon är allra bäst och nöker av timon det har törv för i en löto att komma ur skolan och till att se till på för att få stress i av timon. Så läser det för att det kan mot undervisning och läring. Och så röjnar man och ser till på att röjna för bötten innatter i folkhögskolan. Som kommer inte ut efter för en del liv och nu och färra kanske namn X eller vidare till de autism och tillbud som är ute och klasser. Det som manglar förståelsen av ödlantoj till tål. De bötten har bruk för toj och tål att kunna männas till synare fer. Skolan är inte gjord till det. Han är gjord till att vi börjar första tester från första flottet av och så skulle öll köras jögnes av pilsfabriken och komma ut att det hinner inte och öll skulle vara lika. Verleigen är en annan. Och det manglar till att man har förståelse för att det är det som ska till att vi gör som på en tog och tål la männa sig till dikton som det nu ena för hava. Till öll hava dikter och öll kunna mäkna det. För Luka säger att det är öle stolt av att man så vid här och chocken och goda skola på nu. Här för vi har 16 lio i sommar och få folkskola präg. Hvis det inte kom här så fick det inte. Så det är nej åt det här va så. Helena? Ja. Och jag kan känna sen att det är samt. Folkskolan är inte blivit en skola för öll. Han är faktiskt en skola för att det som är akkurat lika. Och är du inte sådär folkhögskolan som man är på nu kunna roma flöjre av tajmon som du säger 20% är faktiskt öljande neck för en vuxen personer vid 25 ungdomsbötnon. Det som vi melder till är att det är flöjre starsfolk, det vill säga flöjre lärare om dessa bötnorna. Kan man hjälpa ett sintor. Men det är inte nog. Det är mer orska till, mer stol och mer ser skipaner in i folkhögskolan så man kan lyckas som Johan Stenberg säger så man kan leva från en löto. Men detta varierar otroligt när från skola till skola. Här att säga så är det således att böten visar ju en törve och man säger om det är autism och att de har det eller ett trea. Inte här en lower till en rätt att komma i skola i en vanlig folkhögskola. Det är ju bara så vänt i horne som ändå ut i skolan någon trönne. Ett lachatikon i Torshavn kommun är det så goda skola. Troblagen är bara att nu så gör vi det att skolan trönne är blivit överfilter. Här får näckböd. Och det varierar öljande näckvätshåndene. Men till något öst är det kanske östnivs för näckböd så att det var ju körliga. Men här rammarna passar inte långt till att skolan blir för smäller. Och det här blir inte till, det här må vi bryta. Ja, jag har haft en sån i Kollaskolan. Vi måste så söka, vi var helt igen här slapp in. Men sannheten är kanske inte så lätt köttlån. Tror jag att
Ja, folkaskolen är synder atror, eller synder nekvatror allt i själva. Nu måste du gärna rätta med hvis det är färskaft, men jag har inte ordentligt färre. Så jag menar, i det är det så att läraren ska söka om stol, så kontaktar jag mentamalare, och mentamalare spyr så hur är det som har bruk för en stolen, och så ger det beløpet eller tøymaner til antal bøtten. Jeg halte det er skrevet måte å gjøre. Man må velge enstaka baden, det er imust tørr fra baden til baden. Jeg mener det var så løs før. Det mener jeg, og jeg halte det her rikker, og så får man ivet til hese skibene. Jeg råkker vi, hvis løs ikke at det gamle, eller ivrig at det latter, och så tackar det här från intill vi får ära skolor och i förjon här i passa in i dessa skolor. Det är min mening. Tack, ja, och jag har alltid rätt och det är man får stol till flotchen nu. Ja. Det är det för som får stol till sin skjolds. Vad sa du? Det här var så tar det bara tog. Ja, det är akkurat det. Tack. Ja. Ja. Ta sista snattor från sig för bland lösningar kommunalpolitik utasen så är det ny prioritering kan ta snacka kommunallösningen. Tror jag värre. Här jag vet inte rätt om jag förskriver mig halt jag en ser så efter det här som såna som mer konkur. Men för att till här skolan ja. Och fullt det akkurat som och vunnit i lotto. Ta i såna jag slapp in och i tillpå i Hövikarskolan. Det var skrattar sig man till han, en dronk och i menning som kom från en välviskande särstove, Bole och i Öxnagere. Omringar av starsfolk som han minns än och har samband vid än. Och ja, det var bara en glädje och en frakt att fylltja till system, ta parten av systemen som rickar. Hur gott det kan göra. Alltså, för att citera Angela som arbetar i Botnong. Hon säger att hon är aldrig senare liknande då hon sa sån som är rätt i skolan. Och det var visst att det ber till. Och till lycka för att inne till vi som jag hade Matilda snacka om och vi han gånger i Hövikarskola och de har en särstove och har möjligheten allt efter man säger vad det mängderna är inne i hinflotchen. Och det är ju 400 vansar. Vansan är så att han kommer in i en stämpel. Han kommer in i en stämpel och butten är gott nog butten, det var inte gott och happing som går in i butten är öjligt lappa som har dessa diagnoserna och det är öjligt ofta när vi samband av våra öppna munnen så det blir tid till det gånger ser stå. Och att det händer öjligt ofta och det ser man vi ja, man brukar autism som nästan som är bann i år. Och det är långt här, alltså du vet, verkligen orsakar men halvt mån till en asons autist. Och hatta för in, och hatta visar istället för att jag har inte blivit orska fortälja någon att det är inte gale, det är inte näka gale vid någon. Det är bara näka akkurat som andra folk här var akkurat av sig. Jag placerar en pappa och 4 fingrar. Till alla fall folk som är det högre så och två har också med autism och det är inte folk som är det. Så kostar mer än folk som har 4 fingrar ena hand. Så okej, så är jag ganska sned där än att det alla flest men samma ger bara för att det är så tjejligt att man brukar snacka till ju orske på att se att det är inte galet och så samfället är ju alla fyllt vi. Det är inkluderande och här är procent något som ser till att sätta in på navigen. Bruka modell i eisen, alltså de folk som arbetar här i särstående, de är man visst kattna för de är helt fantastisk och ja, efter att de är stånden och de är stoven i eisen till folk som ja, han har numren eller läraren telefonpåsen. Så det är rätt för att bo i bara skola då. Och det är helt fantastiskt med kattna för stark folk. Och ett som jag var öliga glad för att jag hålla mig något. Ja, jag ska göra helt så ja. Jag är öliga glad för att jag kortnag in i särstående som är socialfag. Det är öliga tacksam för. Jo, jag tycker att de flesta snackar, alltså jag vet inte som kan gå skolan, trönne, det har jag fyrt. Men samtidigt så är det bötten ofta mer rumlig än det vuxna. Det är i alla fall det som man hör det, va? Som onkel säger i allt här Helena Falkasson är för dig som är jäkligt. Det är något intressant och det kommer sen till något annat isne. Hur ska man göra? Ska man ha särstover in i skolan någon som Rickard Jonkron?
ser till på utanför skolan eisne. De flesta folk skulle ha ikke så ser till på inne i skolan. Så det eisne ser skole som skolan Trondheim regnas i landet som De kan få bruk for mer tid. Det faktisk ordentlig nekkbøtt som dette midtelen, og som hverst kommer inn og ser stover, eller gode skola, eller ærestande som legges hjemme. Utan til på. Og det vekser. Jeg her og i norra London. Ja. Jeg husker jeg avslått i hettar, tror jeg vi får til å spørre ut her om det kan spørning til disse velevne som sitter opp. Ja, vi har mikrofon, hvis det Ja, jeg skal ta en spørning. Og jeg har ikke jeg vet at jeg skal halde igjen. Ja. Slipper ikke takene. Røyna spørre og på under minutt. Yes, men det er ikke Snakker problem. lusøver. Nei. Jeg alle bare høre hvordan tid vil jeg sitte om bøytun til voksne eisene. Tror jeg at det er så å si at voksne kunne sitte eller stande på bøylisten helt opp i 4 år i løtene. Og det en avbjøring til selv om fremtiden dere unge og bøtene, så det eisene en stor avbjøring av livet som voksen. Og vi det glemt i systemet. Jeg halte Hanna Paula var først. Eller var det Johan? Ja, det sa jeg. Ja, men det først. Ja, det nemlig en kjempetroblodje oppe i vakspsykiatrien at man til at folk blir ugrønne, og så kommer man på en annan bøyliste, og den bøylisten at komme i gang til vidt. Så først stender du en bøyliste, jeg blir ugrønne en 2 år, og så sender du etter 2 år, og du kommer vidt. Nå har vi finnet nekvar serlaknar, psykiaterer og psykiatriske deplen, og vi har sjukhusavfringer som også arbeider i ADHD-dømene. Vi har også primærøk. Det nekk folk som gengar til så etter tar man ferien av vittjer, så skal man inn til kanninger og annet. Og så spørningen om man kan lägga näka och ta ut att det alltså ut av kommunelaknar och sjukhusarna som arbetar ute runt om i landet och så att man kan minka om boilistan här. Så sen att allt ändrar in i psykiatriska deplen, men att ta för ut och så tar man så man ska snacka en psykiater och så man får titel till huxje. Johan? Ja, vi har nog säga något snäck att alltså hvis man för det ut till botten så som det var för så var ser de som pastor som kunde göra nekva ting någon utgrävning någon åren så det var showtar jag kom jag till psykiatrina och till näka det samma som du säger att vi skulle ha ärar stonar till att kunna hjälpa till gångtne så är ta psykiater ner det är han som ska skriva under att han till lättare showtar att komma att få fler i jöknen och komma till ta vitcher som det nu är för att bruk för. Jag håller mars till var först. Ja. Till att få mer serlaknar hem. Vi räfästa serlaknar och för jag röna stötta boilistan och visst det inte är nog så får folk uttalandande till utgrävningar. Så vi må minka ta stötterna av boilistan och det må vi göra markant om vi inte boja vet du, må göra det på en vägen. Särskilt med vi där i rusfällskapen någon än. Vi tar några spurningar tror jag. Vi ska alla svara på alla. Ja. Så ökar vi. Jag har en spurning till så inte om skola, det är om vuxen som har autism att jag hade och till utbördsoplägg. Bojlisten är längre och samstånd så får man av vid alltså jag får vardan bostad. Bostadstroplägg. Jag får vardan bostad till vuxen vid autism att jag hade bojlisten är längre och jag vill alltså själv finna vita att vi köra faktiskt inte efter bojlistan tog till det som har åtrokande behov som var tidsen fest. Nu är så till byggnader ute i Tofton ordentligt gott. Och så är byggt i havn om några orsaka. Och men i höjre och jag vet inte om det är sannhet men jag vill bara göra det uppmärksam på det. Att
at jeg kjenner rann vaksen som ikke får noen bostad som har bruk for det, som bygger hjemme av foreldrene. Det får ikke lov til at være se og føle seg som se. En ting er rett, bare lykke kjøst. Det at det vil bygge noe i havn, høyre at atlan å fylle ter uibonar vi sånne som har bostad i forveien, vaksen som har bostad i forveien. Gjør ikke mening. Gjør at det kan være så på det. Jag vill snacka om allmänverket. Hvor är Helena? Ja. Ja. Jag har en exponering så rör jag Sverige efter förmån. Det var inte med mina statlar. Imon till bostäder till autism så är det ju byggt ett han som du tar om nu och Tofton här Asian Plus och är inte var det byggt ett annat ställe han som inte minns så det menar det kvittjarton och sen autism och så är det åt att säga att Arjun avvis det är inte autism och ADHD som man kan ska till ödlan för en ut i svärare ändan av autismspektrum så här är då bostäder till samla som ligga om tack med skjuter ganska hålltrus men det som vi vet är att listen på nu vi människor här och autism och det nu just folk och cirka helt människor här och autism och ta är det inte tid till Asian plossne från plossnon ut av Tofton så nu är vi nya katret var gott och så kommer det så här plossne ut i Arjun. Så här är ölen jag vill bättre avvis faktiskt. Men nu var det inte det jag som då häver omkring via autism. Ja. Och om vi kommer så inte är det dessvärre ända någon så är det här som är avvis i Arjun nog. Inte till då inte så som jag har skilt att landa är. Va? Och vad var det hinspårningen var? Jag minns. Det handlar ju om detta allt. Ja. Ja, det är nämligen att det har varit så jävla en gång hos några bostäder gör det. Men det är sagt att det har varit faktiskt flott i mitten, alltså Öregar var en bostad och så för ut av kvartjarton och så framvägs flotta. Det är ut i att Hofton är till en helt nutcher som det var helt nutch folk in alltså som kommer in och det är till att bostäderna är för gamla och jag hade lyckas som till att det är nog så ärgerligt att man inte sätter fokus på det. Tar man en person som doar och det så gör det som om att man fär i hött och rev. Men det är faktiskt inte något plats som alltid är frigjort. Det här är ösne syndre ärgerligt. Så det gör som om att vi gränner om det samma och har varit just ordentligt. Men det här är inte något plats. Ja, Arsten? Ja, alltså vid att bostäder ska enas bygga till allmän och låta privatna bygga hit. Tror jag att kostnaderna blir så höga. Och att han är vid bostäder att det skulle bygga allmän byggningar till folk som det heter har byggt i byggningar. Det huxar vi eller det är att han jag kunna för att till eller affärer till. Tror jag det privata här till några folk köpa och några byggningar där. Det skulle vi låta här ordna och låta bostäder ordna det som tar upprunaliga skulle göras till. Hit så du säger om att det är folk flyttar in bostäder som hade bostäder i Arjen det är äldre folk som flyttar in eller ja alltså att äldre folk flyttar ur hemmen och nu lätta lägenheter. Det är tydligt att det är meningen nog att äldre folk skulle sälja byggnader hus jag ser och flytta in i en lägenhet. Det är tydligt men det är inte. Nej, okej. Ja. Så har vi kört något totalt där. Det snur sig om allmänverket hever forskjellige gamla stonar. Ja. Og da det blir nya stonar så er det for å tømme tærer som ikke er ekna i. Det er også at det frigjør ikke plass til de som er som standa listan og på listan. Så listan vi kan slugga lenker, men plassen er flott. Ja. Ja. Skal vi fære til neste spørning på det? Det er ja. Det er 2 spørninger til at alltid, og så får jeg enda omfær. Ja, jag huxar bara om att alltså för mig är folkhögskolan inte vir hvis det inte är inkluderande. Alltså på engtan dör och sånt där vid folkhögskolan. Och om det så några vision vi har på några pengar och så när man fast kan inte bygga folkhögskolan så att han kan vara inkluderande. Ja, Jan först alltid. Ja, här kommer gratta till jag säger Jan. Så Johan. Ja, tack. Jag är äcklig. När jag kommer att lägga grunden till trubbelagen att det då inte är några
quick fix. Det är det. Och kunde inte komma någon lösning här nu för att lösa alla trobläga. Själv om det här är väldigt inslut. Är på samt att folkhögskolan ska vara näka som också minnas att vi glädje. Det ska helst vara så något så det är till självs av imsen årsögon. Men och kunde börja vi att tulja på brinja på fackvilla lärare och äsna nämningar vi kunde inte tillfälle att lära mer om diagnoser här som för någon bott med autism och ADHD. Då ger på samtrum att den nästa generationen eller den kommande generationen är månande mer faunande än kanske många generationer. Och till glädje så tjänar något tillfällen och ger på samtrum det är en quick fix men och må bröta folkhögskolan till att täcka stå i individen och som Johan säger inte ha samleband av en produkt. Det är ju ut enstök individer och ut lögan och värd. Inte mer än några andra. Johan. Ja, tack. Till folkhögskolan var en av nästan 100% inkluderande. Det var inte likvid att hade det gått till skolan till våro här. Det gick skola var en flera som hade det sträva och trobult. Det var här, men det var inte en hand om allt det som det skulle, eller som man åtte ganska gjort, man hade inte vitan om det. Det är länge att jag väntar skolan, också vid om utbyggning eller att sätta skajer in så att lärarna skulle ha bättre vitan. Det släpper 40 via skajer sen till 800 lärare. Det är så för att jag har rävla länge att jag inte kommer här till. Men ett som helt sikkert har kunnat lagt om i skolan och det är det här att man inte har så öjliga kröva. Vi är färden från, alltså hvis det har hukt i hva det koster bøker til bøttene som gjorde det, og hva alt det er lærer. Det er jo også så lengt i vi mottatt av ikke bøttene Så det sier bare til at vi har sett øyelig inn i skolen og på faglighet. Skildas kanskje eisen i 18 av PISA var, at da vi får i jøkken til første verden, fikk vi ordentlig vanlig skåsmål. Og så brukte man til at slå folk i nakken vi, og så var dyrka faglighet. Og så dette er flere av, og det klarer ikke å leve opp til det som er kraft av dem. Ja. Så skulle vi ha en annan skola, så skulle vi det gosser bruke ikke mer tog på andre ting enn bare bogen og papiret, og hvordan lengt vi kommer nå. Det er jo gosser nøyt. Og tyvärr så er skolen eisen et sted her man har sparst og lengt tog. Og alle her føler at det bare må renne mer, og det bare blir mer og mer kompliseret å være lærere i folkeskolen. Så det skal bare menning til, læring til, og det skal leisende mer penger inn i skolen for å hjelpe på det. Då vet det nu kommer kött till ända. Vi tar en spårning själva och träd och till en två släppa svära. Vi också lukar göra det kan du som mycket snacka i sist om det. Och så får vi det sist. Ja. Jeg synes, der bliver talt rigtig meget om normer versus afvigelser. Autister og ADHD, det er jo en neurologisk minoritet, der lever i et samfund, som er bygget til en majoritet, som fungerer helt anderledes. Så jeg kunne godt tænke mig at høre om dels, hvad tænker I om afstigmatisering ved at gøre de her forskelligheder meget mere tydelige i samfundet, og gøre samfundet generelt mere tilgængeligt for dem med neurologiske forskelle? Så man siger, det er jo ikke kørestolen, der forhindrer en person i at komme ind i bygningen, det er trappen. Og på den måde er der også rigtig mange ting, der forhindrer autister og ADHD i at være i skolen på en hensigtsmæssig måde, hvor de trives og kan udvikle sig, også på arbejdsmarkedet og i fritidslivet osv. Og spørgsmål nummer 2, hvis vi har tid til det, det er, at der bliver talt enormt meget inden for de rammer, vi kender. Kunne man forestille sig, at man afbureaukratiserer og fjerner en masse af den her gatekeeping, som skaber de her flaskehalse? Hvorfor skal en skole søge om støtte til dette og hint? Hvorfor ikke gøre hjælpemidler tilgængelige for alle børnene? Det kan godt være, at der er nogle børn, der prøver det af og finder ud af, at det havde de ikke behov for alligevel, men så har de prøvet det, og det er okay, og det er normalt at prøve det, og det er normalt, at der er nogen, der bliver ved med at bruge dem. Kunne man forestille sig, at det også var med til at afstigmatisere de her forskelle, og at det dermed også støtter op om et godt liv for os alle sammen? Har du några tankar om det här? Ja. Ja. Alltså är halt att akkurat det sista som du säger är helt fantastiskt hvis vi hade kunnat leva upp till det. Det är
det att vara ett inkluderande samfälle, det inkluderar öll. Oavsett om man sitter i en korrstål eller vad för psykiatriska diagnoser man har eller är sjuker till dem. Så det är det är en sort inte samfälle men är halvt ögon till ärastande så är vi nødt til å hitta etter politiske skipane. Gosse politikerna snackar om våra samfälle och kvar är det vi sätter pengar av till folk som har bruk för det. Point nu vi sätter nästan alltså hittar vi det efter psykiatriska delen så tar vi hon nekva pengar. Vi sätter inte pengar av till tandpasten. Det så gör vi då står vi stand där där vi vet som boilesen och vad var det. Och heter här vi att här var nekva skipane. Alltså vi är så litet land, alltså vi är 5,5 folk. Och vi har en skipan och landsjukhusen, vi har en skipan i allmannaversen, vi har skipan i Sernam och till öliga ojämnen är om allt landet till öliga gott att öliga gå till på det är så glädjligt att höra. Men det är bara inte i alla landen så det är också en ojämne och i landen om och så måste jag try. Ja. Yes. Vill du se också Nina? Så var det sista året så får det lyckas släppa sig. Jag prövar samtidigt som Johanna säger att som hon men jag hoppas att det är vi avvisningar att man kan vi måste för att det ska på allt av folk. Jag hoppas att vi som är böden vi känner några böden och vi vet att det är bäst för några böden. Och nu ska det gå böden i skolan och så säger man ja, så meldar man den i skola och så säger man ja, men det här är troplagar vi ett eller annat akkurat eller det är autism eller akkurat alltså. Och så säger skolan, ja, finnas så slag. Slå det upp och så nöjsträdd och säger okej, här får jag börja med autism så gör vi så läsna för handa flocken heter. Alltså det ska inte vara mer rockstott än att man lustar efter föräldrarna. Ja, det här är också att man blir alla att feja över väck när man har folk vid säljen där inte lust efter att syr. Du tar vidare öll så olycksaliga väl bättre som inte känner vatten. Torsdag 4. Nu får jag faktiskt att gärna gå ordentligt. Du skulle se en sättning. Hvis du blir vald in. Hvis nu var det till att ta. Nu har du sälta så gott. Så var det blir vald in. Lagt inte. Vad är det första du vill göra innanför autism och ADHD? Du får ha något. Ja, Nina, du har skakkongt. Det första jag gör det var jag har sett mig in i hur det fungerar och tåsar vi folkene som arbetar vitt och funnet en lösning. Ja, tack. Tor? Ja. Marsten? Ja. Största psykiatrina, vi mer ser lagt någon och större hjärtan. Ja. Tack. Hej. Och hjälp till folk vid autism och ADHD arbetar för lagot till på. Ja. Halt det år. Ja, alltså undervisning och ödlan timmar som arbetar vi till slukom botten och ha det tema vara första prioritet så det samarbete hur man hjälper dem bäst. Det är ju vigen 18 av de diagnoserna som ska hjälpa dem vi är i livet, inte bara diagnosen själv. Ja. Ja. Ja, skulle säga en sättning så är det att jag ställer upp för en bättre framtid för sånt ja. Som kommer att skulle ta bruk av någon allmän tillbå. Men två tösliga ting till att stötta på utöna och som jag har ja att sätta in i lofta dem natten. Så jag upplever nämligen att ogränsning är en punkt. Ja. Ja, alltså är ju ofta pengar. Näck fler pengar till psykiatrina. Och så halvtid är det för högt efter skipanen som vi har. Vi har för näckvar stivnar skipaner och väntar och hötte. Simpelthen. Ja. Matilda? Ja, det är snä att jag skaffa pengar, få folk Ukraina och få det vidare. Ja. Tusen tack för det. Tog in färden, tycker att allt är. Jag vill gå klappa nu. Här är Orlando Glimmer så att jag hade och autismfällan och det är rock vi tar och notera sig vad det har sagt.
Og for jeg følger vi. Og jeg husker at jeg får halte deg noen pata, ta de kom inn. Så jeg vil si takk for det. Ja, det mener jeg vet, ja. Og så vet jeg at forsfølgene her og i barnefellene vil alle si lykke og sørste. Så vil jeg det at jeg stander oppe i meg. Ja. Tusen takk for det. Ja. Tusen takk for det tid. Det var godt å høre hva det tid her var. Og det var nok fokus av folkeskolen. Og det er ordentlig godt. Det er bredden i Østen 4. Jeg får at det er rikka. Så bøttene får noen god skole og er å kunne lære. Men jeg vil lykke å nevne til at utgrønninger tog inn, da man slipper frem etter så søgn, så vil lykke å sette fokus av vekkest og badnekkarsøk. At vånande for at de døsene hoksa om det økje, at gjørta penger til dagstående økje, så er det sånn at pedagoger og hjelper folk vel uletten til at doa at diagnostisere og få nok av tøymon til at økje ut arma. Så det ikke blir nevnt i kveld. Så er det sånn at man slipper undan det som man ikke opplever at man ganger vekkest og badnekker, foreldrene store, og ikke kommer i det, og så skifter man stå. Og ikke hender, så får man forskole til 8 år. Det får slutt og jeg gløye, og ikke hender. Så får man første flokk. Læreren skal da alltid bruke 8 år til at lykkes som at så ikke badne igjen. Og man jo der ganger badne i 4 flokk. Og eller 3 flokk, tar det vi kommer i bøyre, og så skal man alltid bøye nøkker år. Og så er bandtommer ferdig. Så til lykkes som takk for det tid, og vi gleder oss så ikke at det kan tinge. Ja. Ja, jeg husker lukka å nevne til jeg sier 800 og utmåte 900 som standa vaksen stand og boje i kø. Jeg ofta tås om det at himmelen så har vi over 2000 folk som får 4 pensjon, og man har ikke hukt etter hvert til for folk som standa i kø, men vi vet som innenfor dette at det er øljene av okkara, og at de er kommet her, og at kanskje de har haft lengre stress. At man hjelper for her, det er nekt oss om at man skal ræfeste bøttene, men det er ikke bare her, det er eisende vaksen som har bruk for det, det har bruk for at hver veida sutt fotla potentiale, at være verande arbeidsmarsnaden, kanskje ikke fotla tøy, men en parst tøyne, og det er ønsken som hjelper dem at være verande i arbeidsmarknaden, eller komme etter arbeidsmarknaden hvis de har haft lengt stress. Det eier vi derfor gjøre, og det er størst ønske som brenner for, og som vi arbeider for, til det voksne, til foreldrene. Så, men tusen takk for alt sammen, og jeg hadde vi skulle klappe for dere, alle sammen.